Syftet med Kneg och deg är att identifiera behov, problem och möjligheter för ledare, arbetare, entreprenörer och företag som samskapar lösningar. Principerna för det här samtalet är att Lyssna för att förstå, Lär in och lär ut och lös problem tillsammans. Våra fyra knegare runt bordet idag är Johan Gärdebo, Åsa Lundqvist Coey Ebba Karlsson och Ivar Arpi. Varmt välkomna! Vi kommer att börja med en incheckning där du får dela med dig om ett arbetsrelaterat problem som skulle vara värdefullt att få hjälp, tips eller stöd med. Och vi börjar med Ivar. Varsågod. Uh... Alltså, jag har ingen arbetsplats längre, så att, uh, jag har liksom inga arbetsrelaterade problem, förutom ensamhet. Så uh, hur löser man det om man är egen företagare, att man är väldigt, väldigt ensam? Det, ni, ni får se då. Hur gör man? Genom att delta i sådana här saker. Exakt, det. ni är mina kollegor då, så då har vi löst det. Ja. <laughs> Ja, men jag, brukar säga, jag brukar säga det till om jag har som poddgäster, att de är mina kollegor idag. Inte alla är inte lika bekväma beroende på hur kritisk man är. Liksom. Om man är, intervjuar någon som är på andra sidan, då vill du, man har på något sätt tvingat dem att sitta i samma båt mm. som och Så ro, är man på väg ut och ro, nu är du med här. Så. Så, då... Som akademiker har man ju två problem där. Till att börja med så är man inte knegare, för du har inte lön utan anslag. Är du betal för att om man ska vara snäll då? Det andra är att man är ensam i grupp. så På så sätt kan jag inte heller lösa ditt problem. Du är väl ensam? Eller det är väl just du specifikt? Du är ensam. Ja, det, det i, ja successivt mer och mer ensam sådär. Man kan ja. säga att det börjar ju med dig. Jag är det, vi, det vi hade första om det. Just jag hjälpte dig. Och då kan man säga att jag, jag, jag löste mitt problem genom att intervjua dig. Exakt. Och så skapade jag ditt problem genom att göra dig mer ensam på gruppen precis. Vi, vi går vet. vidare till Johan där. <laughs> <laughs> um, ja, um, bekymret som jag har är um, var man hittar intressanta platser att um, jobba på intressanta människor. Uh, och jag frågade en äldre kollega um, i samband med att jag fick pengar för att kunna forska utomlands i England. Och hans råd var att om du vill ha ett jobb, då ska du stanna i Sverige. Om du vill ha ett intressant liv, då ska du åka utomlands. Um, men jag vill ju också vara i mitt land, så hur löser man det problemet? Det är så spännande tycker jag, för båda era grejer här relaterar jag jättemycket till. Jag vet inte hur det är med dig, Ebba, hur du tänker här. Både att vara ensam, för jag är ju konsult, och då är man ju också ensam, och forskar också lite. Eh, så Det är superviktigt, tror jag, att hitta bra sammanhang med folk som också utmanar en. Jag tycker det är skittråkigt, och de flesta unga människor är extremt tråkiga och väldigt politiskt korrekta idag. Så jag skulle vilja ha någon riktigt bra seniorakademi, ni vet, eller något sånt. men då får man fan vara över 65, om man ska platsa i den. Man vågar ta för sig lite grann, och inte är så beroende av brödfödan på dagarna. jag känner mig som en seniorakademi, för jag är ju egentligen gubbe själv. Ja, Okej, okay. du kanske platsar. Traump <laughs> <Frans> generationellt. <laughs> ja. jag... jag tror nästan jag har löst det problemet, för jag arbetar på ett amerikanskt college i Stockholm, och jag har liksom väldigt mycket internationella kollegor och internationella studenter, så jag får liksom vara i Sverige men utomlands på liksom både, vad säger man, äta kakan och ha den kvar. Um, så du får hitta något, något sånt, tänker jag. Det är också intressant, bara att du säger äta kakan och ha den, för alla andra säger det ha kakan och kunna äta den, men det är ju korrekt. Äta kakan och ha den. Men det är ju typ bara du och Ted Kacinski som kan den finland, tror jag. Yes. <laughs> det känns som jag har pikat nu, nu ska jag inte säga något mer. För att... Jo, <laughs> vi, går vi går vidare till dig där, Ebba. Vad tänker du in med? Ja, men precis. Jag Som jag sa, jag undervisar. Jag undervisar. är psykolog och jag undervisar på ett college för amerikanska studenter här i Stockholm. Så, så min utmaning är, jag har löst det här, jag har liksom internationella kollegor och jag är även väldigt, det känns lite som att jag konsultar, jag får göra min egen grej, men jag kämpar ju också med hela den här utmaningen som typ alla amerikanska college kämpar med och liksom cancel culture, hur de här ungdomarna, eller på att med studenterna mår idag och hela den biten. Så om ni kan läsa det åt mig. <laughs> så ja Ja, just det, för de är, jag var ju var hos hos för ett år sedan. Eh, det också, det också var också väldigt kallt just den gången. Det var en snöstorm då. Eh, men är, är de så där som nidbilden är? Jag hade, inte så, jag hade inte chans att lära känna dem så mycket. Men är de så mycket till vänster som man kan tänka om man är fördomsfull mot amerikanska studenter? Liksom? Mm, alltså, det är både och. Dels så hör man ju att de är väldigt skolade och väldigt kanske rädda, de vet så vad man får säga och ibland det här med kritiskt tänkande, det är mer, de vet liksom från vilka perspektiv de ska kritisera, men det är inte alltid det liksom egentligen är kritiskt tänkande. Mm. Men det finns också en, en dubbelhet, för jag upplever att de är oerhört tacksamma att få komma till en miljö där det här luckras upp lite och jag undervisar både i om beroendeproblematik, men också en kurs i politisk psykologi. och den kursen i politisk psykologi så är det ju exakt det här vi pratar om och då är de så oerhört tacksamma och många beskriver ju den här rädslan och att de egentligen kanske har andra åsikter, som de inte vågar uttrycka och så, så det, mm. det är ganska dubbelt. Man mm. Jag kan verkligen Tack. relatera till det med. Mm. Mm. Vi går vidare till dig, Åsa. Ja, men... Eh... Det här med politisk korrekthet, jag tycker att det är det, det är ju inte bara amerikanska studenter, utan det är samma. Jag undervisar på Handelshögskolan, inte då mot eleverna, utan på Executive Education, näringslivet, och jobbar med chefer och ledare där. Och jag tycker även där, framförallt bland yngre chefer, så har det spridit sig extremt mycket, den här kulturen. Folk vågar inte riktigt säga vad som helst. De är väldigt noggranna med vad de använder för ord och uttryck för man, annars är man liksom inte riktigt på Det finns en, en, en stor bredd tycker jag, och det här har ju smittat verkligen från USA i första hand, amerikansk mm. management och de här idealiseringarna av hur det borde vara på jobbet snarare än hur det är. Mm. Mm. Så att jag jobbar ju jättemycket med det du beskriver också, spelskicklighet, alltså mm. hur man tar sig fram i det här spelet som vi ändå måste spela och hur, hur pass snäva är normerna? Hur mycket får vi säga och hur mycket vågar vi säga för att man vågar ju inte andas vissa saker idag så får man komma liksom, upp mm. Så Det är klart att vi påverkas ju hela tiden av varandra, påverkar och påverkas. Så vi håller oss ju, vi måste ju hålla oss innanför normen för att inte riskera att bli utstötta. Mm. Det är ett problem. Mm. Fördelen med att vara sin egen 100 och bara vara helt finansierad av prenumeranter. men Så då kan man ju se, men successivt kommer jag väl kanske, nu tog du upp Ted Kaczynski, kanske inte behöver gå så långt, men jag bor också ute i skogen. Liksom. Jag sitter i ett skjul och liksom, eh, som är slash kontor, slash gym, slash tvättstuga. Sådär, så. Man, man behöver i alla fall inte tänka på vara rädd för att alienera en kollega. Sådär. Nej. Det är därför vi kanske är konsulter, allihopa. Precis. Så man slipper mm. folk. Ja, lite så. Mm. Stort tack. Tack för att ni har varit med och checkat in. Det är dags att gå vidare till nästa moment. Dags att gå vidare. Det är dags för en spaning och frågan lyder så här, vad menas egentligen med att vara woke? Ordet är fritt, varsågoda. Jag är jätteglad att frågan kommer upp, för det här funderade jag på verkligen innan jag kom hit och det vi skulle prata om idag. För jag till exempel insåg att jag prenumererar på köttlådor som är liksom ekologiska och det är gräsbetat och det gör jag för att det är i enlighet med mina värderingar och jag tänker det är både ja, hälsosamt och relativt bättre för djuren. Hållbart. Ja, exakt. Mm. Allt det här. Och så var jag så här, men det här är ju inte woke. Och så var jag så här, men, men är min enda definition på woke att sånt som jag tycker är bra och som jag gillar och som jag tycker finns en liksom objektiv poäng med, det är inte woke. Och allting som jag tycker är liksom kontraproduktivt och dåligt och som jag ogillar, det är woke. Och så kände jag att det är en lite tunn definition. Mm. Som ni har någonting bättre. <laughs> Ja just det. Jag, jag, jag tänker att det, det var väl ett begrepp. Jag kommer ihåg när jag såg det de första gångerna så var det ju på bland svarta i USA. Alltså, så här, var, eh, var vaken inför strukturerna i samhället som motarbetar dig. Och liksom, så här, det återkommer i raptexter om du går bakåt så här. Stay awake, liksom var woke. Sådär. Så, eh, men sen så började jag se det lite mer att det användes på, på andra sätt och då trodde jag att folk var ironiska. Så jag började också säga det, alltså sådär, eh, som ett skämt. Sen förstod jag att de inte var ironiska. Så då var det bara att jag hade raljerat sådär. Det var inte så många som såg det ändå. Men nu betyder det väl, eh, det har gått från då liksom den afroamerikanska definitionen till att också betyda identitetspolitik. Det vill säga när du Ta din, din identitetsmarkör och så gör du politik av det eh, på egentligen att du är förfördelad, den här identitetskategorin är förfördelad, de här strukturerna och också att en, i regel liksom, så finns det också en tanke om att alla de här strukturerna samverkar på olika sätt. Alltså den här liksom, intersektionella tanken och, och då Intersektionalitet handlar just om att det är olika maktordningar, olika strukturer och de, eh, ibland så är du över. Om du, liksom, om du är kvinna då så ligger du under, då är du förfördelad gentemot män, strukturellt förfördelad. Men om du är en vit kvinna så kan du ändå stå högre upp i hierarkin än en eh, papperslös eh, man. Eh, och, och jag... Liksom om man ska ta intersektionaliteten bara specifikt så kan det finnas poänger när du använder det som ett analysverktyg. Men så som det används inom just det som har blivit woke, då är det ju de här ganska vulgära tolkningarna där eh, många av de som ligger bakom begreppen som använd, används inte känner sig riktigt hemma. Så woke är en popularisering och vulgarisering av eh, postkolonialism, eh, av intersektionalitet och avidentitetspolitik, skulle jag säga. Och jag, jag vet inte om det var en särskilt, eh, vad ska man säga, koncis definition, men eh, det har också blivit ett skällsord, ska man säga. Jo, absolut. Mm. Och alltså, mycket det du säger resonerar också med hur jag tänker på det här. Och ska man ta, alltså vi kan gå ännu längre bak, en, en rap tillbaka, så här, typ 30-talet, så har du typ eh, country-sångare, alltså afroamerikaner, eh, som i använder frasen stay woke. Uh, Ledbelly uh, tror jag är en, ett exempel på det. En sångare uh, som... Han i... var inte country dock. Det var blues. Uh, Fel. <laughs> det är sant. Det är blues. Det är blues. Uh, men han, han uh, nämnde frasen stay woke i relation till en uh, våldtäktsdom mot uh, några svarta som, som uh, då falskligen anklagades och uh, uppmaning då i stay woke till det här faktumet. Och faktumet är då en strukturell förtryck. Um, men jag tror liksom, om vi spolar fram bandet till där du slutade den här genomgången. Det var så, så, jag tror det intressanta med walk idag är att det på något sätt utgår från att det här strukturella förtrycket är liksom... Antingen ser du det eller så ser du det inte. Och om inte du kan se det, då finns det egentligen ingenting jag kan säga som ska få dig att förstå det, utan du finns liksom inom ett eget system av premisser som är självförslutna. Och det är väl det som gör att de här um, den, de grupperingarna som jobbar på det sättet blir självförstärkande. Um, det som är intressant nu möjligtvis är väl att woke, in, liksom, i den mån vi kan använda oss av det, uh, inte bara kan beskriva ett fenomen som har liksom, drivits av progressiva, utan det är liksom... Egentligen alla politiska åskådningar kan vara föremål för det här, skulle jag säga. Men det som är drivande idag hittills har varit de, de progressiva. Uh, men om man ser det liksom, över tid så tror jag att man skulle kunna se det här som mer extrema pendelrörelser. Hur skulle man woke från höger? Hur skulle det se ut då? Jag tror det handlar om att på något sätt äga den markören, alltså så här, okej, okay, ni säger att vi är vita förtryckare för att vi på något sätt sitter på alla institutionerna och då istället lutar man sig in i det och säger så här, ja, då, då är det det vi är. Vi är en förtryckargrupp och det är, liksom, det är ungefär som vad grekerna sa till perserna, alltså 'Molan Labe', mm. kom och ta våra vapen då. Och det är alltså där, ett självförsvar är ju i sig inte eh, någonting som jag problem med, utan frågan är snarare hur du skapar en polismobilisering. För i slutändan så handlar det ju om att det som gör Woke, tänker jag, relevant idag, är för att det har tagit över stora delar av statsapparaten och använder skattebetalarnas pengar emot dem själva för särintressen då. Och är man då Woke, då tänker man så här, jo, men vi behöver göra det för att vi är strukturellt förtryckta, så det här är liksom ett motvärn ungefär. Men jag skulle se det längre som att det skapar dialektik, liksom. Och det är där som jag menar att jag tror att man kan vänta sig att du skulle kunna få en motsatt reaktion. Liksom. Vi... Jag, jag tycker bara det är intressant som uh, uh, just den här identitetspolitiken, att det blir som ett noll som Antingen förstår eller så förstår du inte. Sen också att du har en, uh, skulle kunna kalla det ett arv från marxismen, uh, att man har objektiva intressen uh, i linje med vilken kategori man tillhör. Uh, och då blir det också en debatt, uh, blir någonting annat om du, alltså du kan ju tycka att någon är den här uh, ägar, ägarklassen, att det är folk och den är trevliga så där. Du måste ändå skjuta dem när revolutionen kommer. Mm. Det är tråkigt liksom. De har humor, om trevliga och så där, men liksom om vi ska göra revolution, då måste vi göra det och det är så här världen funkar. ta flack liksom. Mm. Uh, och det är lite den logiken som finns i det här också och det är det som gör det farligt. Men jag tycker det är intressant att du tog upp det med, med Grekland, för att det, det är så egentligen ganska absurt att liksom eh, några av de första nedskrivna eh, dramerna och, och eh, liksom litteraturen som finns är av greker. Iliaden eh, och sen också eh, kriget mot perserna där man skriver från trojanernas sida. Alltså du, hyll, du ditt nationalepos är att du hyllar de andras hjälte som eh, är den godaste medan din hjälte, alltså, numera Hektor är den är eh, liksom, liksom paragon. Han är den som är dygdemönstret som som man alla vill följa. Alla gillar Hektor Ingen gillar Akilles. Det är där, om man då tänker att i, i som grunden i västerländsk civilisation är, jag säger inte att det är något man lever upp till, men det finns där hela tiden att din fiende är lika mänsklig som du. Och det finns redan i liksom, hur man beskrev perserna. Du, lever i, att du beskriver det från persernas synvinkel. Just det. Eh, och det, det här är också något som går förlorat i och med Woke, att mm. du kan inte längre göra det. Det är mm. omöjligt att göra det. Så att du går egentligen Tillbaka till Ilialen. bara det, det, det ni gjorde här, det kan ni inte göra. Mm. Okej, jag lägga till Togge. precis för Ett av de farorna som ser med just, woke, just att det är så totalitärt och utifrån politisk psykologi också, det är väldigt bra med eh, alltså polarisering i form av olika åsikter och så vidare, men kommer vi kommer till den här affektiva polariseringen, som jag tänker att du också beskriver nu, fast med andra ord, alltså det här att eh, jag, tycker inte bara, jag är inte bara emot liksom, dina åsikter, utan ja, även liksom emotionellt, du är en farlig person och därför bör du stoppas med alla medel. Um, så det tänker jag också är en, vad säger man, en egenskap inom liksom woke-rörelsen som gör den um, problematisk. Vi vet vad, exakt vad det nu är, men en del av definitionen. Det är som en sån här sick twist på Voltaire-citatet, så här typ där 'Jag delar inte din åsikt, men jag skulle dö för din rätt att säga den'. Mm, uh, det. Men det är nu så här, jag delar din åsikt så att vi kan döda dig. Mm. Delar det på sociala medier och liksom det här sa jag mm. bara. Mm. Um, just det. Mm. Typ. Mm. Det är det här som har något som har då blivit så att säga, i tilltagande de senaste åren. Om man tittar nu på bokbegreppet som det används i företag idag, med greenwashing och all form av eh, att vi, anpassning till de grupper som vi vill sälja till. Och på vilket sätt har det här tilltagit då? För po polarisering har ju alltid funnits och polarisering har ökat. Men idag tycker jag ändå att det svänger mer mot just det här med paradoxer. Att ja, vi delar din åsikt men, och delar den inte, men skulle du ha funnit rätt att säga det ändå? Att det finns någonting ändå i det här med att hålla både och, inte bara antingen eller längre. Så man ser liksom också en motrörelse. Eh, som Jag, finns kan det. du utveckla en till vända? Också. Jag tycker det är intressant med nämner paradoxer. Jag så att förstå. Ja, att, att det alltid är både och. Vi finns alltid i stabil instabilitet, eller instabil stabilitet, vilket du vill. Vi kan liksom inte säga att det är ena eller andra. Vi pratar ju alltid om Vi har ju en extrem individualisering i, i vårt samhälle, att det handlar om dig, det är du och det är din rätt och du ska sitta hemma på din kammare och lära dig att tänka rätt och träna rätt och allt möjligt. Mm. Men du kan ju inte förstås utan ditt sammanhang och utan dina grupper, så du måste ju alltid se som en individ i grupp samtidigt. Du kan inte se som det ena eller andra. Mm. Att hålla båda de här perspektiven samtidigt är svårt för oss. Alltså den rotlösa roten, det är en sån här bra paradox som man kan träna på att hålla, som är extremt svår att hålla för oss. Vi vill gärna kollapsa i det ena eller andra, rätt eller fel, bra, dåligt och så vidare. Och där finns det en motrörelse, kan jag uppleva idag, inom mitt gebit i alla fall, som då jobbar med komplexitet. Och, och jag vet inte, det kanske är ett hopp, men jag tänker på att och, och konkretisera lite, för jag, jag är väldigt inne på det här, men vad är definitionen? Jag tänker det här, ja, när det var apartheid i, i Sydafrika, då var det också så här, ja men hela världen går och och, och bojkottar, och nu när vi liksom bojkottar Ryssland, eh, och det har ju, jag tänker så här, Conscious Capitalism, det är John som det kom för flera år sedan, men det känns som att det var någonting annat, en woke, eller det vi pratar om nu, eller, eller är det, och just att det här i liksom kapitalismens kärna så är det ju att göra det som fungerar. Vad är skillnaden nu, när vi liksom pratar om woke eller någonting nytt och problematiskt mot vad som alltid har funnits? Jag för jag tänker mycket anpassning. Det är ju alltid anpassning alla möjliga former av marknadsföringskampanjer. Så anpassar man sig. Hur ser gruppen ut nu? Vilka vill vi sälja till och så vidare? Då måste vi presentera sånt som metoo och Black Lives Matter och liknande hela tiden. Att liksom visa att vi är på G och håller det här hela tiden. Så att det är ju egentligen ett ganska naturligt fenomen som alltid har funnits. Så jag ser inte, jag ser att roten, själva kapitalismen som sådan är ju precis likadan som den alltid har varit. Jag kan inte säga att det på något sätt har förändrats, utan vi har ju fortfarande de här botten som är ganska avhumaniserade och har på något sätt blivit mer och mer avhumaniserade de senaste åren. En tänker ett problem som kapitalismen står inför nu är att om man tittar här, det i idéhistoriskt så kommer den ur kristna samhällen i huvudsak. Alltså Max Weber pratar om, om Mm. En kristen liksom, arbetsetik, eller protestantiskt för att vara mer specifik, liksom, mm. um, som sen ger upphov till det här liksom, förmerandet. Um, problemet idag, alltså, som jag ser i alla fall att vi har i grunden inte kristen etik, som genomsyrar mm. samhället. Alltså, den, den mjukvaran är på något sätt bortkopplad eller försvagad, och då kommer mm. hårdvaran tillbaka, mm. vilket är något mer liksom, hedniskt, och den typen av hämndcykler eh, i hur man löser problem, liksom, med ett grupp, tydligare grupptänk. Den förlåtelseprincipen finns inte. Så att då på något sätt hamnar kapitalismen också i ett problem. Att den, den löser inte vissa av sina... Det är svårt att lösa vissa av sina andra problem. För att mm. Kapitalismen har liksom alltid kombinerat med någonting som är mer som en... Vad anarkister kallar för vardagskommunism. Mm. Uh, jag inser att jag förråder min marxistiska bakgrund här. Uh, de flesta marxister har haft fel. Det är bara Marx som hade rätt. Uh, <laughs> men <clears throat> jag tror att det kan vara viktigt i just det här skedet därför att om vi tar det tillfället vi befinner oss idag. Jag tror också det framkom en rapport för, för några timmar sedan om att det, löneökningarna är lägre än inflationstakten runt om i världen, samtidigt som ett fåtal miljardärer har dubblerat sin förmögenhet liksom, på bara 3-4 år. Och då kan man säga, här, är det ett problem? Ja, det är ett problem om du inte kan lova liksom ett samhällsprojekt som människor signar upp till. Och där, om du då inte kan tro på resurser att fördela, då på något sätt blir ju orättvisorna permanenta. Så för att liksom inte göra det här bara för att jag vill prata om Marx, men det är som att man går från ett löfte om ett klassamhälle, där du kan gå upp och ner i klass, till ett kastsamhälle, där du liksom satt i vissa positioner. Jag är i varje position och så är i annan position. Mm. Och jag varje position. Mm. Okay. Oh, för jag knyta an till det med, med just det här med, med företagen och så, Jag pratade med en, en vän häromdagen, som jobbar på kreditratingsföretag. Och det var lite där, ja, det är mycket i media nu om det här med ESG och liksom woke kapitalism och så, men, men bakom kulisserna, det är lite så här business as usual och det här att det finns vissa stora aktörer som äger i princip alla företag och tillgångar liksom på en högre nivå och å ena sidan så um, så är de liksom förespråkare för de här ESG och det är de som sitter och liksom värderar och utestänger vissa företag och så och samtidigt är de också investerade i till exempel Kina och blir jätterika på att skapa de här Um, uh, uh, att saker och ting förflyttar sig och istället produceras där och så vidare. Uh, så det tänker jag häng, knyter an till det du sa, att det är fortfarande liksom samma en klass, och liksom ett annat lager, så är det fortfarande samma saker som pågår, men det som, vad ska man säga, vi vanliga människor, det som händer i media och so sociala medier och de här kulturkriget rörande de här frågorna, det är det som liksom syns och hörs och det är det som liksom engagerar människor. Um, och inte förlåt att så här liksom, konspiratoriskt, eller någonting, men då är det som att okay, men då missar man de här liksom, högre strukturerna. Så. Jag kan inte bli som trött på att den här liksom är... Eh, vad ska man säga, marxistiska tolkningen kan bli för överdeterminerad. Man bara, men du kan inte göra någonting ungefär. Mm. Men jag tänkte på det Åsa hushållaren med här med paradoxerna. Mm. En grej som eh, de exemplen du tog upp, var kring de grekiska dramerna. Alltså, det är ju på något sätt att försöka leva med de mm. paradoxerna. Alltså, det är ju på något sätt verkligen en högre kultur när du kan empatisera med de som du för krig med. Mm. Och det är liksom den förmågan som det vore spännande att se så här, kan vi utveckla den liksom? Den som är faktiskt med och liksom, antingen är utsatt för eller bedriver kulturkrig, liksom så här att vad är det för roll vi kan ta i det liksom och skriva sådana dramer, för det är inte alla samhällen som gör det. Jag tänker det finns en um, om man går tillbaka till um, kan jag gå in på ESG och företagande sen, men jag. Tänker med woke. Det finns ju ett sviket uh, liksom löfte där som du också var inne på att du ska gå in i en roll ja, men om ni säger att det är, så är det då liksom så där. Uh, och det där tror jag är en uh, Åter jag ser att människor gör det, men det är en återvändsgränd tror jag. Och eh, även om det kan kännas skönt i stunden att man då ska gå in som eh, om, om om man tycker att feminister är orättvisa. Okej, okay, ja, men då blir jag en sån här toxisk eh, liksom man eller någonting som är ni man går på nidbilden så men det, om man går tillbaks till så här att vi har en kristen kultur, någonting som är, finns i den kristna, i, inom kristendomen och som finns i framförallt i kristendomen, det är att det finns hopp om varje själ eh, och också att eh, du kan, när du möter en annan människa så möter du Gud. Alltså du, du, möter, du ser Guds avbild hos andra människor. Och det där är liksom har funnits i den politiska kulturen när du försöker att övertyga någon. Alltså när när vad gör du när du försöker övertyga någon? Även om det är litet hopp om att göra det. Som du har de här stackars Jehovas vittnena eh, som står och försöker värva folk mm. eller mormoner som åker runt i världen. Liksom hur många lyckas de konvertera? Men de är ju genuina i att de försöker att prata med människor och har de här mötena. Eh, och man då kontrasterar det mot en politisk kultur där man säger antingen förstår du, det är inte min uppgift att eh, utbilda dig. Eh, du är med eller emot. Är du emot så. Är, är allt tillåtet som eh, nu efter 7 oktober när Hamas attack mot Israel. Eh, man kan ju diskutera eh, om man tycker att Israel har liksom gjort rätt i sitt svar och så där, eh, men just precis då så var det eh, väldigt många som tyckte att det här är, det här är bara legitimt eh, motstånd och eh, så här kan man göra även här. Och, mm. och då hade så, då på grund av just den här ideologin där då judar definieras som, eh, som en, en historiens ironi, men då de definieras som eh, förtryckare, mäktiga och strukturellt eh, liksom i, i maktposition så är de inte ut, när du säger, när du går runt och skanderar att eh, vi borde döda alla judar, även liksom i USA eller i Sverige, så gör, då är du inte rasist utan du gör motstånd. Eh, och det är också liksom, det där skulle jag säga är just, du, du har stängt väggen. Du, du ser inte så att säga Guds avbild när du betraktar judar i det här fallet, eh, eller vem det nu är du ser som Förtrycker utan du ser bara en demon och eh, någon som står i vägen mellan mellan dig och paradiset på jorden. Eh, och då blir det ju nästan oansvarigt att inte. Ta till våld. Alltså, det blir, det blir nästan tvärtom. Det är liksom inte så att oh, jag tog till våld. Det var dumt, men, men, jag hade den här anledningen. Det är tvärtom så att vad är du för liksom en en fjolla som inte kan ta till som liksom ens kan ta till våld när allt gott står och väntar där bara på andra sidan <laughs> av de här liken? Här tror, jag, här tror jag, här har vi en paradox. För Jag tycker det du, du säger, du var inne på nu, är ju det här med att vi, vi kanske saknar värderingssystem oavsett om det då är, är kristendom eller andra religioner eller någon form av värderingssystem som liksom har sipprat ut till det blå till alla möjliga sekulära idéer. Eh, samtidigt så är det just de här rörelserna som mormoner och och kväkare och scientologer som ligger till grund och bas för den management som vi för i Sverige idag. Mm. För nästan alla ledarskapskoncept som är importerade från USA har ju de här grundarna bakom sig. Och det är en extrem förbättringsideologi som går ut på att du inte duger som människa och du duger inte som chef. Det är många sådana chefer jag jobbar med som tror att det är fel på dem hela tiden, därför att de inte klarar av att leva upp till de här extrema idealen som de här recepten faktiskt predikar. Och så när det här slås då emot, eller sågs emot ganska sekulära idéer som vi har så blir det oroligt förstås, eftersom man aldrig tycker att man någonsin duger. Så paradoxalt nog, när vi överdriver dem så har de skapat den här oron och rädslan som finns hos alla i att inte räcka till och inte göra rätt och inte göra tillräckligt. Så vi har en hel skada, det är ju därför sjuktalen inte går ner, av folk som tror att de inte duger därför att vi är så extremfärgade av de här ideologierna som då är de här värderingssystemen, som vi paradoxalt nog ändå behöver, för att kanske ta oss ur det här som vi har målat oss in i. Mm. Kan jag knyta an till det? Jag är klinisk psykolog i, i grunden, så jag jobbar en hel del med compassionfokuserad terapi också, och det här blir också, man kan se det både på individ och samhällsnivå, mm. uh, och det, det är precis det här som du pratar om, alltså, vi lever i ett samhälle där vi har mer och mer och uh, alltså, vi alltså saknar sammanhang, och ja, de här liksom etiken och, och så vidare. Och inom eh, self compassion och compassion terapi och andra terapier så, så får man ju träna på att liksom, ah, känna medkänsla för sig själv och när man då kan känna det så känner man det inför andra människor också och då blir det ju också väldigt svårt att se människor på det här sättet, som du är ond och liksom, ni är de onda och, och vi är de goda och så. Och också problemet jag tänker med, med woke och det jag ser på liksom, universitet och är att man lär ut det exakt motsatta mot det här och att så här, ja, men du ska tro på allt du tänker och allt du känner och alla är emot dig mm. eh, och så vidare. Så det är väldigt problematiskt både för Uh, individer, jag ser ibland bland studenterna, många mår väldigt dåligt idag, för att de liksom blir tränade i det här, istället mm. för det motsatta, men också de här problemen, som vi nu pratar om på, på samhällsnivå. Mm. Jag skulle ändå säga att uh, vad, de här uh, mormonerna, det är intressant med var det kommer ifrån, men att, uh, alltså att det kommer ifrån frikyrkligheten, den här uh, länkarismatiska traditionen. Den tog bort tog. Ja, uh, i Precis och den... Behovet fanns då säkert. Ja, och det är också nu, inte i Sverige, men i Latinamerika, så är ju katolicismen på stark tillbakagång och den här karismatiska traditionen, liksom frikyrkliga, evangelikala, är på stark framåtmarsch. Det, fyller ju, vi har ju alla, det kanske hänger ihop, men det är liksom att vi har, man har ett behov av Uh, självförbättring och allt det där, men man, man känner inte att man inte duger och sånt där. Men det finns ju någonting förlåtande i just i, i, uh, i kristendomen, som inte finns i, uh, i andra religioner. Mm. Och det är just den här att det finns att du har inte rätt att uh, uh, De flesta religioner uh, har där Det finns liksom där man går ihop mm. och du stenar syndaren. Mm. Du går ihop och du har ihjäl dem som är orsaken. Det, det finns i gamla testamentet. Det finns i, i Koranen. Eh, det finns i, i många, väldigt många tradi traditioner att vi tillsammans är en moralisk gemenskap och vi gör det rätta. Det kristendomen gjorde var att säga tvärtom, alltså att man säger att eh, låt den som är fri från synd kasta första stenen. Och då när, man då, när det kristna arvet försvagas så kanske man inte känner så tvärtom att man känner att vi är ju de goda. Eh, och då drar det dig tillbaka till en sak som jag hade svårt att förstå. Mm. När jag växte, när jag växte upp eller när jag började läsa religionsvetenskap och så där. Det var varför man eh, sa att eh, alltså att det goda och onda fanns inom varje människa för att jag tyckte att det är så här uppenbart att om, om man är goda, varför? För jag läste fantasy tyckte det var så uppenbart. men Det är bättre om det finns ett mörker utanför, men det är det. Det är ju den det är, det är vår default-inställning. Det är otroligt svårt att tänka sig att det finns inom en själv också. Jag tror inte egentligen att man kan, det kan kännas skönt när man säger det själv, så att jag har, det finns inom oss alla. Genom att säga det så känner man sig lite godare bara där. Liksom. Så att det, man ska nog akta sig lite för hur, hur, hur djupt den insikten mm. verkligen går. Men när du externaliserar ondskan, mm. som, man, som man har gjort i liksom med gamla manikeiska religionen och liksom i zoroastrianismen och när du går tillbaka längre tillbaka och som du också har då inom när du vet hundra procent, jag står på det goda sida, det här är fienden. Då har du ingen anledning att vara ödmjuk, du har ingen anledning till självreflektion, du har ingen anledning till att alltså det den här om du pratar om att vägen går liksom att känna empati för sig själv så känner du empati för andra. Den vägen tror jag inte alls gäller då, utan du är så du känner empati för dig själv. Så att du kunde kunna bekämpa de andra mer. Mm. Och det, det där är liksom, jag undrar ibland om man... Eh, det här med att man ska ta self-care, man ska ta hand om sig själv och allt sånt där. Jag, jag tror allt mer och mer att det är en återvändsgränd. Att det är liksom, eh, du ska vända dig utåt. Du ska inte gå i terapi. Eh, du, ska inte, du ska inte gå så. Tänk inte på dig själv. Gå och hjälp någon annan. Gå och gör någonting annat. Gör någonting för världen. Tänk inte på hur du kan hjälpa dig själv. Tänk på hur du kan hjälpa andra. Um, och så, och då, på den vägen kom man närmare det själv istället, så att man vände på det. Nu, jag, inte, jag försöker inte vara kritisk Nä. till din... Äh, så, jag, jag bara tänker, då, då går man ju fel terapi om man, om man hamnar på den <laughs> punkten att man... Borde, tror... borde man säga. Absolut. Alla nej men jag är helt med dig och det är också det... Jag har försökt att gå i terapi men jag, jag kommer liksom två sessioner in sen blir jag bara såhär äcklad av, uh. av vad är det vi håller på med här? Men det är bara såhär bara hela, hela tanken, det är bara såhär att man sitter ner och pratar med en främmande människa om sina problem. Det är liksom två gånger Sen i min, liksom, känner jag att jag har nått botten av min navel, eh, så måste jag därifrån. Liksom. Alltså, då, ja, men precis. Då, då, nu ska jag inte liksom ta in hela samtal på terapi så, men jag tänker eh, när man jobbar med compassion, så det är det ju såhär, ja, titta på vad är dina värderingar och så Det flesta de folk landar i är ju, ja men jag vill gå ut och göra liksom skapa connections, jag vill agera. Mm. Och det är väldigt mycket fokus på, eh, de traditioner jag jobbar inom, så är det ju fokus på beteenden inte sitta och navelskåda. Eh, sen måste man ju titta, och jag tänker där du beskriver att folk som bara har liksom empati för sig själva och så är det allting liksom fel på alla andra. Ja, men det låter väldigt patologiskt, det är mer åt det narcissistiska och, så, och då har man återigen tänka, då har man gått i fel terapi om det är där man eh, hamnar. Och det tänker jag lite, det för mig in, vi pratar religion och så, det för mig in på buddhismen och, och den förståelse som jag har av det är ju ofta att det är en, det är en missuppfattning att det handlar om att ja, men man ska bara bry sig om sig själv, man ska sitta ute på landet och meditera och nå upplysning för sig själv. Men en av de största liksom, grundpelarna i buddhismen är ju sila, alltså ethical living, att du ska ut och göra um, ah, på det sätt som du kan bidra um, ah, till andra och också sanga-gemenskap och så. Och det här, um, de, ah, jag jobbar ibland med Acceptance Commitment Therapy också, det kommer liksom från buddhismen och det här, så jag tänker att jag håller med dig liksom, 100 i det du säger och, och sen kan... Liksom... Jag håller också med dig, för grejen är ju att de flesta terapier är ju extremt individbaserade. Nu finns det ju en och annan gruppterapeutisk tradition också, gruppanalytisk och liknande, men det här är ju terapi, det vi håller på med nu på sätt och vis. För vad som händer nu är att vi sitter här och påverkar varandra samtidigt som vi påverkas av varandra. Så vad man än tar upp så blir det ju en form av terapi kan man nästan säga. Så jag tror att vad vi har tappat i perspektivet är hur radikalt sociala vi är. Att vi måste ha och behöver andra människor hela tiden. Det är därför vi börjar paradoxalt nog, med att prata om vår ensamhet mm. från början som konsulter, därför att vi kanske alla känner ett sådant extremt behov av att vara i olika sammanhang med folk som kanske vågar ruska oss lite grann och ifrågasätta hur vi tänker och hur vi gör och vad, hur vi beter oss att det är så otroligt centralt och det är där vi har ett problem eftersom det är så individualiserat idag. Mm. Att det handlar om dig och att du ska Det är därför För ska jag skoja med dig och ditt gebit, alltså många psykologer också kanske reverterar mer till socialpsykologi idag mm. och att man också Som jag diskuterade med ett par stycken i England då för x antal år sedan som är, kallar sig idag för reformerade psykologer Mm. därför att man har, förstått, eller man har fått ett bredare perspektiv på det sociala, och förstå mm. att man kan inte se en människa som en ö mm. någonsin, och vi har ett extremt fokus på det fortfarande mm. i, i vår kultur. Jag tycker anonyma alkoholister är liksom... Det, det, finns ju en, det är svårt att utvärdera vetenskapligt, och det finns lite åt olika håll, men eh, på, eh, just det, det de har, eh, det är några olika saker och det är, det är också det som folk är kritiska till, men till exempel du måste erkänna att du är svag. Eh, det är det kristna. Du måste erkänna att det finns en högre makt som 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 vet mer än du. Eh, och det är liksom det första steget i det här tolvstegsprogrammet och sen så har du då en sponsor och sen så gör du det i grupp. Grupp, så du har redan från början har du okay. andra och också att du delar eh, ödet med de andra. Mm för att det är, det är inte en hierarki där i det avseendet, även om det finns någon som leder där ofta, som är, är mer erfaren. Um, och, och du kan ha någon som, um, som du kan ringa till, som kan komma och hjälpa dig, en sponsor. Eller, så. Men det, där, där har du byggt in det där det sociala mm. på ett sätt. Det är väl också det som är tanken med inte, coach, coaching och sådana saker, att du, du får mer hands on, än att du... Du är mer ute i det verkliga livet än att du... Ett problem med psykologi kan ju vara att du... Nu gliver helt bort från våg. men ett problem med psykologi kan ju vara att du... Eh, du när du väl kommer tillbaks, du kommer tillbaka, så är du hela tiden tillbaks till samma situation. Eh, psykologen hänger inte med till gymmet liksom, eller sådär. Det är så oprofessionellt. Alltså det blir oprofessionellt så fort, så fort du kan göra saker som verkligen hjälper, hjälper någon. Så har du, är, är du förhindrad i din yrkesroll. Det är som en journalist som... Eh, Liksom, journalister, jag brukar alltid säga att journalister är inte människor, för de får inte vara människor, för då dem, begår de yrkesfel. Men då blir det så här absurda situationer. Du kan se ett, ett barn som ligger och dör. Eh, och du är där för att ta en bild på det barnet. Så det är det du gör. Vilken omänsklig sak att göra. Eh, och det är så du måste odla. upp på samma sätt så... Mm. Och vilken ångest det måste väcka idag ja. som liksom ser det. Precis. Det finns en sån fantastisk bild ju där eh, en journalist eller en fotograf vände sig om och tog en bild på de andra fotograferna. Mm. När de tog en bild på en eh, eh, liksom avmagrad, svält, ett avmagrat, svältande barn. Så då har du liksom det svältande barnet. du har du deras bilder där det bara, och så är det liksom som att, Och då tänker man ju att det inte är någon i närheten. Så ser man den här bilden på alla fotograferna. Det är liksom 20 fotografer mm. och ett barn. Och de är ju välnärda, mm. vita. Mm. Apropå woke då. Mm. Uh, och så har du ett, ett svältande barn. Det är liksom, med, det, det, de har ju sin yrkesroll, men det där är, är ett problem med väldigt mycket i vårt samhälle. Hur, hur du tar du ur mm. din individualitet. Då. Mm. Väldigt många av de där sakerna eh, är, anses problematiska. Du är oprofessionell om du gör vissa saker. Du får inte gå över vissa gränser. Så att människor är liksom också dömda till sin individualitet mm. i vårt samhälle till stor del. Kanske ännu mer i Sverige än i andra samhällen. Ja. Um, en kontrast från England, är att de har inte samma tilltro eller liksom då möjlighet till en stat som ska fixa olika grejer. Och de, det är tydligt också att den här typen av samtal vi har nu, de människorna ska inte beskriva sig som ensamma. De kommer från en, ett sammanhang, kanske med ett samfund. Um, och visst, de... de uh, vad ska man säga? Det finns kulturkrig där också, men det är inte lika, som jag upplever antisocialt som det är i Sverige. Det är ju på något sätt värre du kan drabba en person, alltså så här, att offra en person som en um, syndabock. Det kan ju såklart vara att man tar livet av dem, men den sociala döden är egentligen den, en enklare metod, för det är också svårare att liksom lägga skuld för det. Så sí. jag tror liksom särskilt i vårt land är de här, man kan nog ens säga att det är extremare i USA, mm. men um, det blir också svårare att se hur man ordnar det för att vi har inte den staten som funkade på samma sätt för några årtionden sedan. Um, så det är också på något sätt hur man löser de här problemen. Och där så tack så jättemycket för era spaningar och med det så går vi vidare till nästa moment. <laughs> lyssna på mig nu. Det är nämligen dags för lyssnarfrågor. Ja, ja, och den första lyssnarfrågan lyder så här. Hur kan företag harmonisera woke för att säkerställa att deras handlingar är både lönsamma och moraliskt ansvarsfulla. Ordet är fritt här, varsågoda. Det, det går inte för att det är två olika saker och det, det här är, det är intressant för att det, det är så, det ESG är ett sånt här honnörsord i den här världen och det står för det environmental, social and governance. Typ hållbarhet, social hållbarhet och bolagsstyrning ungefär. Och nu har vi ett eh, måste jag bara ta upp för att jag ska inte säga fel, för det är så mycket eh, liksom så många förkortningar, men vi har corporate, so -Sus corporate sustainability reporting Directive som är EUs direktiv eh, om hållbarhetsrapportering och som gick trädde i kraft nu 1 eh, januari i Sverige med regeringens goda minne. Eh, och det innebär att företag måste rapportera eh, hur de lyder under, liksom, hu hur de förhåller sig till hållbarhet. Så de, om någon av er har varit inne på. Avanza, Nordnet eller liksom någon bank för att se liksom, hur fonder och aktier, och aktier så är det. Eh, där står det liksom då att okej, okay, de bryter mot de här hållbarhetsmålen. Eh, FN har 17 hållbarhetsmål, eh, så det kan man också se då till exempel om man ska spara i en fond. Eh, och då är det till exempel att eh, eh, ma man ska exkludera företag som håller på med vissa typer av eh, eh, liksom fossil eh, energi som olja, gas, det kan vara spel, tobak, var alkohol och vapen. Ja. Och vapen är då en sån här sak där så gott som hela västvärldens vapenindustri är exkluderad från Eh, de allra största fonderna vi har, det vill säga pensionsfonderna i Sverige. De har exkluderat de företagen och. Så nu hade vi folk och försvar eh, där. Eh, Ukrainas president Zelensky Han eh, tackade så mycket för att vi har skickat åtta stycken Archer-system till Ukraina och de har nu 30 finns bilder på när de då bekämpar eh, den ryska invasionsstyrkan eh, och det är avancerat missil försvar som sätts på lastbilar. Men de företagen som tillverkar det här, det är alltså Bofors kanoner som gör det och Bofors Hägglunds som gör det och de är en del numera av Bay Systems som är ett brittiskt företag. Bay Systems är exkluderade från nästan alla hållbarhetsindikatorer. De här, och vi har då beställt nu 48 nya sådana här system och det byggs i samarbete med Rheinmetall som är ett tyskt säkerhetsföretag, är största. Det är också exkluderat, vilket innebär att det Zelenski tackar för. I exkluderat av eh, även av liksom fonder som inte säger att de är eh, hållbara explicit, men man säger att man beaktar vissa hållbarhetskrav. Eh, sen har du liksom i princip om ja, en sab är också exk exkluderat av en hel del eh, fondjättar och banker. Mm. Lockheed Martin som tillverkar konkurrenten och efteråt. För de kan ju fortsätta exkludera förresten, så kan vi kan alla köpa JAS istället. Men det här man, någonstans måste man ju välja. Är det, är det hållbart att försvara västvärlden, Nato, Sverige? Eller är det ohållbart? Eh, liksom är det socialt icke hållbart för att de här mm. vapenföretagen även tillverkar eller delar av av deras produktion kan användas till kärnvapen. Eh, eller, eller är det en orimlig definition? Eh, och jag, det, här, det här, nu svarade jag inte på frågan, men sen så är det också så att. Tanken med att vara lönsam är ju eh, det, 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 det. går ju att vara på många olika sätt, men i, om du åtminstone om du kollar på eh, fonder, aktier, om du kollar på den så på börsen och pensioner och den investeringar så är hållbarhet eh, går rakt emot tanken på eh, lönsamhet över tid. Eh, det kan ändå vara lönsamt, men då är det i så fall mer slumpartat att det är så. Jag håller med dig helt och då tänker jag då är vi uppe på den här nivån igen, på tal om så här komplexitet och så. Och sen vill jag återkomma till mina de här köttlådorna. Jag låter så himla woke. <laughs> så det. Eh, Och där tänker jag ändå så här, jo men det går väl att kombinera. Jag antar att det är lönsamt för att de här företagen finns. Och att ändå, så kan man såklart gå in och liksom prata om men hur hållbart är det egentligen egentligen. Liksom, kunde inte djuren ha det ännu bättre? och Ska vi inte alla vara veganer eller någonting? Men, men jag tänker ändå att det finns att svaret är både ja och nej. då, att ja, På vissa nivåer, det småskaliga så, så tror jag det här går att, att kombinera. att mm. både ta ett, vad står det nu? Lönsamma och moraliskt ansvarsfulla. Men ja. sen när vi kommer upp på de här högre nivåerna, då blir det för många komplexa faktorer och då hamnar vi i de här frågeställningarna som liksom okej, okay, men vilka variabler ska vi gå utgå ifrån och hur ska vi utvärdera det här och vilken mm. tidsram ska vi ha och så vidare och då. Men det är, precis, hela det är dåligt för för liksom konsumenter. Det är dåligt för investerare, sparare, men det är inte heller eh, särskilt effekt, effektivt. Mm. Men det finns en efterfrågan på sånt där. Jag köper också mm. kött men han, han jag köper av eh, i regel, han, han kan inte, han får inte sällsätta att han är kravmärkt för att han, det finns ju så här specifika krav på hur mycket av ensilaget som ska vara egen och liksom eh, komma från mm. egen mark, men allting som liksom är då Natur, det är naturbeteskött, men det är inte kravmärkt och det är de här definitionerna då som blir, ibland blir märkliga. Men det finns ju en efterfrågan på mycket, många sådana här saker, så absolut att det kan vara eh, lönsamt. Jag mm. att vi är inne på det du var inne på tidigare då också, att, att äga det. Att äga den liksom, kommunikationen. Ja, vi kan inte, jag kan inte vara lönsam. Eller ja, jag är så här lönsam, men jag kan inte vara inte anpassa mig då till de här reglerna som faktiskt behövs, utan att, vi, att inte svaja så mycket, utan att liksom stå fast med, med de grundvärderingar man faktiskt har. Att jag vill, vi behöver vara lönsamma och vi behöver göra etisk produktion och att det, det är ett dilemma. Mm. Att mm. det alltid blir specifika val man får göra vid olika mm. tidpunkter och inte så abstrakta. Men sen du... här finns det här, om jag, om en av mina eh, som är, eh, är ull. <laughs> Och det är för att vi har köpt så sjukt mycket ullkläder till barnen och så alltså bara all ull är från Australien. För ja. alla merinofår i världen bor i Australien. Det är fullkomligt absurt. Det är spanska får men 70 av all ull typ kommer därifrån. Så vi fraktar liksom i sju steg till Sverige. Men vi har svenska får. På Gotland och ja. det var från Nya Zeeland. Ja. Importerat från Nya Zeeland, lammet på Gotland. Ja och det, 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 vi har massor av får i Sverige. Det är bara det att Uh, vi slänger all ull. Uh, och det här finns ju så här olika insatser. Det här finns det ju saker man kan göra. I Norge gör de inte det, för där har de bevarat mycket mer. Jag vet inte hur dyrt det har varit. Uh, det är säkert svindyrt och så har de finansierat det med sina oljepengar. Mm. <laughs> men, men det finns en efterfrågan på sånt här. Det går att välja. Och det finns ju sådana här och ringar också som mm. du kan, även om det är lite så här tröskeln är lite högre. Men med hjälp av teknologin så kan du ju också, du förbeställer och liksom så att när du kommer så kan du ha i princip att du handlar på ICA. Mm. Eh, men du har gjort det direkt i, utan mellanhänder och du har gjort det liksom i, från gårdar som ligger bredvid. Det visade sig att en av de här gårdarna eh, som var på den här och var men vänta nu, vi är ju grannar. Mm. Så kunde jag gå hem till dem mm. istället. Mm. Så, så att jag har liksom, kunde gå hem till dem och köpa grönsaker så gå lite så kan vi köpa en köttlåda. Eh, det, går, det går att du kan vara liksom grön och göra de här hållbara sakerna. Mm. Eh, utan att för den saken skulle vara woke miljöpartist mm. eller vegan. Det här kan faktiskt vara ett sätt att, att komma runt den här problematiken. Jag växte upp med eh, på gårdar vi hade får, men vi klippte de fåren för att de inte skulle typ, svettas ihjäl. Liksom. Mm. Eh, men, men har du ingen stor drift på det, då, då gör du ingenting av det. Precis, precis som du säger. Mm. Um, jag, jag ska ge så typiskt akademiker här. Typiska akademikerinvändningar. Först måste vi definiera moralisk här uh, och jag tror en sak som har överlevt i den som är det här, mer som jag skulle kalla för en, en uh, overreach inom progressiv ideologi är å en, en kristen moral, men att den på något sätt den guden letar sig in i sekulära kamper. Men, det, men samma övertygelse om att vi gör rätt, mm. det, är, det, här, det här, är vi gör gudsverk. Den är kvar, alltså historiens gång är mot ökad rättvisa. Um, det gör att de här moraliska avvägningarna har en universell ambition och de på något sätt förväntas gälla över hela världen. Så här, vapen är dåligt överallt, så då för, förbjuder vi investeringar i, i vapenföretag. Men ett sätt att komma runt det här, det är att säga så här. Det här var vad som är ett etiskt utifrån den här platsen. Mm. I det här landet tillverkar vi vapen som skjuter på våra fiender. För Det tycker vi är bra. Och då skalar du på, på något sätt ner moralen till etiken. Mm. Alltså Etiken är ju liksom en avvägning snarare. Medan moralen kan sägas vara sann över alla tillfällen. Um, kan... Jag undrar om eh, Ivar. Håller du fortfarande med om att woke företag inte kan bli lönsamma? Det var en enkel googling som hittade jag den här artikeln. Om man läser så står det get woke go broke has become a rallying cry of the political right whenever they see a brand make the slightest effort to align itself with liberal or progressive values. Och tar de då Drar ner... som woke, gör lönsamhetsvinster. Jag tror Men jag, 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 tror, jag tror att man kan, bli, man kan bli rik på många sätt. Jag, ja. tror inte, jag tror inte att man kan säga go woke, go broke. Menar, det handlar ju om äh, vem du riktar dig till. Och sen är det så här, är Apple woke? Äh, ja, kanske i en del av sin marknadsföring. Men jag menar, jag, jag har en iPhone. Äh, det, det, det finns massa, det, det är snarare så att du kan få en, du kan öppna upp en marknad för konkurrenter än att du slutar vara lönsam själv. Alltså, om Netflix fortsätter att vara som de har varit den senaste tiden eller liksom om, om Disney fortsätter att vara. Alltså det, det kommer ju föda en efterfrågan på alternativ. Det betyder inte att folk slutar kolla på Netflix för att du kommer kanske fortfarande vilja kolla på din tv-serie. Du kanske fortfarande vill se... Eh, nu kollar jag inte på Netflix eller någonting, men samma sak med Disney, att du kanske tröttnar på eh, den elfte Marvel-filmen om liksom när super, någon rullstolsburen superhjälte, liksom att det känns som att någon trycker ner. Här. Någonstans kanske det uppstår en efterfrågan på någonting annat. Eh, så att det, jag tror inte man kan säga det. Jag tror inte heller att man bara ska tänka då om man är en här, att man ska göra tvärtom att man ska vara anti-woke för jag tror inte heller att efter, precis som efterfrågan på woke är mycket lägre än vad många företag tror. Så är efterfrågan på att man bara ska vara så här anti-woke, den är inte heller så stor. Alltså det är inte, vad, vad, vad är det? Typ bara vita män. Det är så här, Trump spelar alla rollerna i den här filmen. Med hjälp av AI har vi gjort det, så här. det är som är i, i huvudet på John Malkovich fast med Donald Trump. Liksom. Yes. Yes. <laughs> jag vill knyta an till det jag var inne på tidigare. Ja, <laughs> Ja, men just det här att, att det blir liksom ja, men det här liksom business as usual, och så blir det här vanliga sociala medier, vissa saker lyfts upp, andra saker blir inte som bad light och det, här, det blev liksom en, en jättestor grej. Sen är det stora mutskandaler med företag, och så, det blir knappt en rubrik, och liksom folk har ingen koll på vad som händer. Om man, om man tittar på, ja, när jag pratar om människor som jobbar inom liksom och sådana saker då är det liksom, men de här sakerna borde ju vara det som liksom spelar roll, liksom långsiktigt och påverkar, men, mm. men vi lever i den här lilla bubbelvärlden. Sen mm. jag, jag vill ta upp en en annan sak som jag bara tycker är så här intressant, för jag, jag exponeras mycket för eh, till exempel den här Patek Philippe-reklamen som är You never actually own a Patek, Patek Philippe, you merely look after it for the next generation och det är så här väldigt dyra fina klockor och det är också väldigt många så här liksom Um, fina märken, liksom äldre pengar och så, och där finns det de här värderingarna. Jag har hört att uh, till exempel om ja, en kung Charles, att han ofta går i så här, lappade kläder och så, att det finns den här traditionen om att man ska laga och lappa, man ska föra det här vidare. Och man bara, men det här är ju inte woke, <laughs> liksom, och det är ingen som skulle tycka det här är liksom vita eller rika män, liksom. men, men på ett sätt är det ju, det är samma värderingar på vissa sätt, men i en helt annan kontext. Precis. Jag tycker de här Kontrasterna är liksom, ja men vad säger liksom, woke-människorna om det? Eller, ja. Jag vet inte jag har ingen poäng med det, men jag bara slänger ut jag det. Tycker det är, jag tycker det är intressant. Jag håller på, jag jag lagade min, jag köpte en sån här barberjacka eh, och eh, sen så gick jag upp i vikt. Så att när jag skulle ta upp på mig den igen så såg det ut som att man liksom försöker trä på ett eh, alldeles för litet korvskinn på liksom en svullen bratwurst eller någonting. Så det var verkligen inte alls angenämt. Men sen gick jag ner i vikt så då kunde jag prata, och då tänkte jag att jag ska laga den här och då kostar det mer att laga den än att köpa en ny. Mm. Men då tänkte jag att jag ska, stå, jag ska göra det nu. Så, så, så gjorde jag det och sen känner jag mig som är, jag, är jag en idiot. Är jag liksom, har jag värderingar? Är jag liksom, vad, vad är jag, vilken typ av sucker är jag nu? Mm. Sådär. Men i alla fall, jag, jag kan hålla med. Men det finns ju en, eh, eh, inget motsatsförhållande här Eh, mellan att vara till exempel höger och liksom, tro på hållbarhet. Däremot så har ju hållbarhet eh, blivit ett sånt där ord som betyder mycket, många andra saker. Det är sån, mm. Man pratar ju om concept creep inom Inom akademin, att ord har en betydelse och sen successivt expanderar. Ett klassiskt exempel är ju liksom rasism. där du typ, Först så är alla överens om att det är att du är nedvärderande mot någon, eller ser, tycker att någon är mindre värd för att de har en viss hudfärg eller härkomst. Och nu kan det vara att du frågar oh, vad kommer du ifrån? Då har du liksom haft begreppet har blivit mycket mer. Så är det med hållbarhet. Mm. att. Jag säger, ja, men det där tycker jag låter så här laga och en köttlåda så här, men det är mycket bättre. Djuren har det bättre. Det, det ser jag som hållbart och så ja, fast hur? det är de följer ju inte ESG kriterierna. Det är det liksom. Det är det som är hållbarhet. Ja, ah, okej, okay. ja, men då så då. Men jag tror att här, här finns det ju ett oerhört stort utrymme för. Höger, eh, höger om man pratar politik, att andra liksom politiker, andra rörelser att ta ett utrymme som jag fortfarande inte tycker att man har varit särskilt bra på att göra. Mm. Jag vill också koppla en till din poäng det här med att kung Charles sina kläder. Mm. Um, och uh, jag fixade en barbordjacka också för att jag inte bli mobbad i Cambridge. Um, mm. Men <laughs> när den fick skador på sig, då hade jag såna här um, kvällar med kompisar. De kunde ta dit sina jackor eller skor och så liksom satt vi och putsade upp dem och det var kompisar över hela liksom intellektuella ideologiska spektrat. Det mm. uh, ska man också kalla det för vaxningsafton för att få en queer-touch på det. <laughs> um, och jag tror jag håller med dig så ska... Brittisk vaxning. Uh -huh. Det har en helt annan klang. <gör> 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 jag... Det var ju en kille som möttes för en brittisk förvanskning. <gör> uh, men jag tror jag håller med dig att så här, man skulle kunna kalla det för höger på så sätt att jag tror högern har en större uppskattning för någonting som är för politiskt. Alltså någonting som finns innan nivån där man organiserar sig. Men genom att göra det här väldigt så partikulärt, vi fixar grejer tillsammans, då avkräver du inte lojalitet på det sättet som såhär, vi jobbar med hållbarhet här. Mm. Vilket i praktiken är såhär, skriv på de här åsikterna och gör inte det, då, då kan du gå liksom. Mm. Medan liksom, vill, du, vill du eller vill du inte fixa din jacka? Eh, det, det avkräver en lägre nivå. Så återigen finns mm. den här pragmatismen som jag tror att Problemet om vi ska växla över för att komma tillbaks till liksom då klassintressen. Problemet med att göra det pragmatiskt och partikulärt är att det är svårt att skapa en branding på det på samma sätt kan jag tänka mig och att det finns människor som jobbar med det här, alltså en hel kader människor som jobbar med diversity, equity inclusion eller med det här nya ramverket CSDD som har dragits i EU. Liksom. Arbetslösa? Mm. Mm. Ja, kanske inte arbetslösa, men de faktiskt måste faktiskt jobba med lite andra sysslor kanske. Grej. Um. Jag, tror att jag tänker på det där med företag också, därför att vi, där har vi en ganska hög abstraktionsnivå när vi pratar om företag i företag, därför att det är alltid, företag kan ju inte ta beslut, det är alltid folk som tar beslut, så att det är ju människor som måste i så fall harmonisera och åka värderingar med sina egna värderingar för att säkerställa då den här lönsamheten och den moraliseringen eller det moraliska ansvaret när man finns i en organisation. För att det alltid är alltid du ändå, även om du är i grupp, som tar de här specifika besluten. Så att företag kan man alltid gömma sig bakom och säga att ja, men det, vi har en sån policy i det här företaget. Ja, men det är ändå alltid ytterst en eller en person som tar det här pragmatiska beslutet. Hur, hur agerar vi i den här specifika situationen? Och det är utifrån hur vi då beter oss som vissa mönster uppstår över tid, som vi sen påverkas av och påverkar i vår tur. Så det är så som, liksom, jag ska säga, den här arbetsvardagen uppstår, av vad vi gör på dagarna. Mm. Men de är ju väldigt, väldigt partikulära, de besluten, hela tiden. Så därför, allt med, med ledarskap och medarbetarskap är ju ett hantverk. Mm. Det är ett väldigt finstämt hantverk. Tack för det. Vi har fått in en till fråga och den lyder så här. Det har kommit med ett citat också. Är e woke cancel culture som herpes? You can only be canceled once, then you can say whatever the fuck you want. Så jag har en, en kompis som har herpes. Uh, <laughs> den, den blossar liksom hela tiden upp. Så han har liksom herpes, så, så kommer det tillbaks. Och så för att vi har varit kompisar så länge så skickar han ofta han en selfie på sig själv när det sker. Så att liksom nu så här, och så, ja, jag beklagar liksom. så här. Jag tror inte ens att han fick det liksom, på något synligt sätt. Han hade bara, han hade bara liksom, någon maximal otus. så det finns liksom ingen glädje med den heller från, ingen, i starten. där. Uh, det var ett sidospår. Uh, så jag tänker liksom att det, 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 då skulle jag säga att nej, det, då är, ja, då, i det avseendet kanske det är som herpes då för att det blossar upp och då blir du cancellad igen. Liksom att folk påminns just det, det var den där jäveln. Uh. Men, för, då, får jag fortsätta på det här herpes-temat? Men, men är det inte så att egentligen liksom majoriteten av människor har herpesviruset även om det bara är latent? Mm. Så att, och då jag tänker för att liksom twista det här istället för att gå och rädd för att man ska bli cancellad och inse liksom det finns inget för att jag är rädd för, jag har redan herpes. Ja. Vi alla har herpes i princip, ja. men vissa får liksom utbrott, vissa får det inte. Just det. Um, så, för Jag tänker att komma undan det här och jag tänker det här... Ja. Ja. <laughs> det. Jag tänker, du, du säger du bor liksom, hus på landet Jag har ett hus på landet jag kan åka till. Man är så här konsul... alltså, att vad, hur kommer vi... Nu byter jag fråga lite, men hur kommer vi ifrån det här? Och Det är ju att sluta vara rädda för Och Ju fler som liksom vågar säga vad de tycker och tänker på riktigt och så vidare, och inte liksom köper det. Man kan ju inte cancella hela, mm. hela världen, tänker jag. Mm. Uh, så att det ligger någonting i det. Jag alltså, tror cancerkultur är ett så här väldigt dåligt definierat också, för att i, i, i Sverige så... Um, just nu så tror jag att är vi är i ett läge, där det är ganska svårt att vara uh, fredsaktivist, och det har att göra med de är ungefär i samma position som folk som var kritiska till migrationen var när man såg bilden på Alan Kurdi som mm. hade drunknat. Mm. Det var inte det att liksom, han hade ändrat sin ståndpunkt. Det var ganska mycket svårare att föra fram den mm. för att alla hade det här, det här jättetragiska drunknade barnet på näthinnan. Mm. Äh, även om ditt argument var att för att vi ska undvika det här så behöver vi Eh, ha en annan migrationspolitik på EU-nivå och så Även om det var ett argument så kunde du inte föra fram det så lätt. Eh, och, och så är det för de progressaktivisterna men de är ju inte... De skulle väl kanske beskriva sig som cancellade delvis i, i debatten. De bjuds inte in på samma sätt längre. Eh, folk kanske beskriver dem som ryssvänner, mm. att de är, liksom, mm. de är farliga. Eh, så att det har gått från att de är goda till att de, att de är farliga. Du har liksom diplomater som är, har varit centrala för svensk diplomati mm. som är bortom det anständigas gräns idag för att de står för, eh, har liksom förespråkat neutralitet eller liksom alliansfrihet. De har varit na öppet Nato-kritiska. Mm. Eh, det, det är människor som har, har gått då från att liksom, ha högst anseende till att nu vara så att det är liksom, kan vi verkligen ta in mm. Mm. det här perspektivet. här, det, det är väl inte rätt läge nu? Det försämrar vårt psykologiska försvar. Oh, <laughs> liksom, eller försvarsviljan. Eh, men jag, jag, jag tror inte heller att vi, att vi är på väg till en ny... Eh, jag tror inte på den här teorin om att vi går från en åsiktskorridor till en annan, för att det som var utmärkt den tidigare, det, var, det är ju det som är i USA nu, att du blir cancelled verkligen om du har fel uppfattning och det upplever inte jag att man har. Du blir inte cancelled på det sättet idag i Sverige. Om det inte är typ att du verkligen har gjort. Mm. Kanske inom vissa områden att du har. Jag vet inte. Det finns väl några exempel på Bra, när människor... Beroende politiker. på vad som gäller just nu. Men, ja, beroende på vad som gäller. Det är ju det som kommer Men, att vara styrande. Ja. Jag ska köra Men det du pekar på, Ivar, det är också någonstans här att det finns alltså. Det finns åsikter som ett samhälle vill ska vara mer värderade för att man bedömer att det här är det som vi vill ha för att typ, skydda oss. Alltså, woke är ju inte så. liksom, alltså, det är inte en brist på att man förstår, alltså såhär, didn't you get the memo? Alltså, de, man fattar på någon instinktiv nivå att det här är vad som är liksom det minsta motståndsväg. Kritiken som jag upplever och diskuterar mest nu är ju att de här metoderna som man borde använt och de åsikter man har funkar inte. Det de är dåligt företagande, man bygger inte samhällen på det här, det är historiskt, Eh, som, som religion är liksom inte tillfredsställande. Så det är ju den kritiken. Men att det kommer finnas ett normsystem i samhället, skulle jag nog säga, att det, den är liksom en, en konstant. Eh, jag tycker det här, det, är... det här är också en sån här svaghets, det här, är en sån här, svag, så här Tycka synd om sig själv-perspektiv. För att eh, jag vill inte... Om jag är cancelled, jag tänker ju... Jag vill, man vill ta över institutioner. Mm. Ett problem idag är att politiker eh, gör alldeles för lite. De vet vad problemet är. Eh, det du måste göra är på samma sätt. Du, om, du har, om du är kritisk till DEI, om du är kritisk till eh, ESG, om du har saker du vill förändra. Det, jätte, det går att göra. Du, ändrar styr, du, du fattar beslut om det. Du ändrar eh, styrdokument. Eh, det går att göra de här sakerna eh, och du, du måste, när du gör det så påbörjas nästa fas av en politisk strid om de här värderingarna. För nu är det så att du har en gemene man rösta fram saker hela tiden i, i västvärlden. Där man är kritisk till de här idéerna. Men politikerna tar inte strid mot dem, så du har institutioner som fortsätter att utöva makt ute i, i linje med det här. Du har liksom haft ett borgerligt styre i, liksom i, i Göteborg ett bra tag till exempel. Eh, har det borgerliga regeringar. Alla är kritiska till de, här, till de här idéerna. Men statsförvaltningen i Göteborgs kommun har fortfarande extremt woka idéer som styr deras verksamhet. En djup kommun. Ja, så att då, då, då har du liksom såna absurda saker. Att det politiska styret vill någonting, regeringen vill någonting, man kommunicerar någonting. Men när, då socialarbet det här är när socialarbetarna i Göteborg, nordöst nordöstra delen då som är den delen där man har konstaterat att krimi organiserade kriminella har en aktiv påverkan som gör att de fattar andra beslut. Det där är egna rapporter de konstaterat det. När de skickas på internutbildning så får de ta del av det eh, liksom, mest woke: -as, the woke du kan ta del av i Sverige. Till exempel Masoud Kamalis eh, liksom, rasismutredning som är 20 år gammal som totalsågade när den kom eh, och ratades. Det är det som är problemet. Och då är ju inte problemet att man blir cancelled, utan problemet är att eh, du inte har gått in i institutionerna med, att, med liksom tillräcklig organisering och vill ta över. För det är det man måste göra. Mm. För då vill jag lyfta upp Hanna Arendt och The banality of evil och verkligen göra det dramatiskt och, och stort. Liksom. Att Jag tänker det här, liksom, vad har vi för um, civilkurage? Vad har varje individ för eget ansvar i de här situationerna? Uh, liksom var, och det är lite det här när vi pratar om, om köttlådor tidigare och lönsamhet. Okej, okay, det kostar mer för mig. Är jag beredd att liksom, betala för mina värderingar? Och det är därför de här liksom, småskaliga kan bli mindre lönsamt, För det är en sak att säga att man bryr sig om vissa saker, men... Alltså, walk, the walk talk till talk, eller ja, tvärtom där mm. då. Uh, och, uh, Ja, men Precis, och, och, och vart vill jag komma här? Jo, men i de här situationerna, liksom, hur mycket kan man kräva av individer att, mm. att, att ta den kampen eller inte? Uh, jag tror och... det där är jätteviktigt och extremt centralt på något sätt, därför att det ligger så otroligt mycket då på en individ att ta det ansvaret eller att föra det här liksom samtalet hur det ska vara och hur det inte ska vara. Utan då det, är, det är jättesvårt för oss när vi sitter liksom i ett normsystem av vad som gäller här. Det är klart att jag kan säga vad som helst till min chef och säga vad jag tycker öppet, men gör jag det så riskerar jag att bli av med jobbet. Och då tycker vi att du ska stå upp för dina värderingar. Ja, hur verkligt val är det om jag är ensamstående med två barn? Det här är ju romantik. Så att det är där som folk måste då och anpassa sig i viss och, och där vill jag hårdra lite, för det är alltid så här eh, det, det kanske ändå finns är rimligt att begära att folk ska betala pris, för folk kan ju alltid komma på liksom, vadå ska jag offra det här, det här och det här? Alltså mm. någonstans för folk måste ja. offra saker. Det tänker jag Precis. en gång här, men, ja, det, är men det är Det, det. Kultur, att, det är omdöme. Alltså, som... vi, vi gör ju den här bedömningen i varje situation. Ska jag göra det? Är det värt mm. det eller inte? Och börja vikta mm. det här. För jag tror att det det du var inne på lite grann från början, Iva, var ju det här med att jag tror att det finns något fundamentalt ohållbart i oss människor, och vi vill ju inte riktigt se det. Jag menar, om, om nu för är det en sån fantastisk idé och grej, varför har vi då krig? Mm. Kan man undra. Så att det är klart att det finns ju någonting fundamentalt i oss också, som vi måste liksom hela tiden bära, den här oron som det är. Så jag tror att mycket på att avdramatisera den här oron. Alltså se mer vad vi faktiskt är och vad vi också är kapabla till. Oavsett om det här blir gott eller ont. Det beror ju på vem som bedömer det här på sikt, om det blir bra eller dåligt, rätt eller fel. Och hur sårbara folk är då som ska göra de här egna avgöranden. Ska jag liksom chansa på att inte försörja mig närmsta året, eller ska jag gå med i det här spelet som spelas just nu? Liksom? Hur politiskt korrekt ska jag vara? Så jag tror att det är extremt tungt. Det här Om folk... man pratar med näringslivsmänniskor så är det många som är kritiska, men då är det så här, um, okej, okay, men man verkar, å ena sidan har dina personliga åsikter om hur det borde vara, mm. um, och sen så har du direktiv från EU-kommissionen, så är det lättast att ta in en konsultbyrå som hjälper dig att fixa så att du uppfyller de här kriterierna. Mm. Eller ska du gå i krig för den här saken mm. när, du, när ditt företag handlar om något helt annat. Mm. Uh, och det, det är väl där som politik och politiken kan hjälpa. Alltså man mm. kan hjälpa på en annan nivå där du gör det lättare för människor att säga uh, nej men det här, det här är, är, är trams eller det här, det här skadar, skadar mitt företag mm. och det är också omoraliskt. Men om du inte har någon uppbackning mm. ovanifrån, så blir just den där, eh, det är ett stort, då blir det för varje enskild individ blir det ett stort steg. Exakt. Då eh. är vi verkligen inne på maktrelationer. Mm. Alltså vad vågar jag och törs jag säga i den här specifika gruppen som jag tillhör? Hur öppen kan jag vara? Hur, vem är det som bestämmer? Åker jag ut om jag säger för mycket? Så det är alltid de här ganska sekundsnabba avgöranden som folk måste göra vid de tillfällena. Här, jag har jobbat mycket inom vården, både med liksom, som organisationskonsult, jag jobbat med ledningen, eh, också jobbat som psykolog inne i vården, och där har vi verkligen ett system som är dysfunktionellt, och mm. väldigt mycket liksom oetiskt och väldigt mycket personer som... Och inom kyrkan också, paradoxalt nog. Ja, och personer som Meddeland. varje dag... Alltså det här, vården, inte för att ta hela den diskussionen, men den är oerhört misskött, misskött på många sätt. Och det finns väldigt mycket den här etiska stressen och så. Och samtidigt det här, um, jag tänker, man har ju inte så mycket i woke-debatten om liksom vården, där har vi ju jättemycket man skulle kunna gå in och förändra och förbättra som verkligen skulle förändra på samhällsnivå. Men istället så pratar man företag uh, och inte offentlig sektor. Det är också en intressant uh, grej. Men ja, men precis, och där, om alla som jobbade inom vården uh, liksom sa nej. Då skulle ju inte det här systemet kunna fortsätta. Och nu tänker jag på vissa saker, som till exempel för att uppfylla vårdgarantin så tar man beslut och gör stru liksom strukturella förändringar som gör det mycket sämre för patienterna, vilket alla vet om. Eh, den sortens beslut. Um, så det är ja. där man sår splittring. Mm. Alltså att man splittrar grupper och splittrar mm. folk i det, för att precis som du säger, det är ju där vi har en facklig tradition, av att alla liksom, om alla står bakom en sak så det betyder det en annan sätt, då kan ju en annan norm uppstå mm. ganska snabbt. Men vi splittras ju och så finns det maktrelationer i grupper hela tiden, så att eh, Kerstin vågar inte säga någonting när Kalle är i rummet och så vidare, så det finns alltid mm. liksom, eh, hela det här spelet som pågår då. Och ju mer medveten man kan bli om mm. de här spelen och hur de spelas, med goda intentioner och på, på jätteetiska sätt oftast så, så kan det ändå bli väldigt fel på sikt. Det beror ju på vad som då utspelas sig så småningom. Vi har en tittare på livestream, Stefan, som tycker att det är för mycket myswoke här inne i studion. Jag undrar om vi kan elda på lite. Mm. Ja, så då ja, kan vi slänga in en så här fråga. Om ni skulle... Vad är det första som dyker upp i huvudet när ni hör myswoke? Och vad är det mest radikala tanken ni har haft om woke? Om vi tar varvet runt en snabbis. Um, jag tror att Stefan har myntat ett begrepp som vi alla behövt ställning till över tid. Um, Myswoke är ingenting som jag är bekant med, men um, om jag ska försöka liksom bara riffa på det här begreppet som han har myntat. Um, så jag tror det radikalaste tanken här är um, att de här problemen egentligen är någon typ av kamp inom de som vill leda institutionerna som Ivar var inne på. Alltså så här på ett sätt kan man säga woket som ett försök att försöka putta ut vissa grupper och andra som försöker ta sig in och ta över dem. Jag tror att om vi går tillbaks till kärnan i woke som någon typ av progressiv idé mot att saker och ting alltid ska bli bättre, rättvisare värld. Jag tror att det finns en alternativ uppfattning om historien som mer utgår från att saker återkommer. Och det är den här kampen då inom eliterna um, och problemet med den här uppfattningen då är liksom att då kommer egentligen aldrig bli av med någon typ av söndrande element i samhället, det vill säga um, om samhället är svagt, då kan du bli elit genom att försvara det samhället. Om vi går tillbaks till grekerna så liksom du, du, slåss mot perserna och det är det man gör och man, då får man. Um, Ja, det, för det finns inga andra marginaler. Men när det grekiska samhället till slut tar över Persien, då går det plötsligt att liksom empatisera med sin motståndare mer i hela samhället och sluta försvara det samhället. Det vill säga, du blir elit genom att söndra det samhället och att inte försvara det. Och om det är på det sättet, då är det här egentligen bara ett cykliskt beteende. Samhället som helhet kan ju över tid bli mer progressivt, men då kommer vi se det här återkomma. Så frågan till, kommer tillbaks då, om vi tar det här hur vi sitter och pratar om de här sakerna. Det blir så här, vilken roll ska vi fyra och andra inta i de här frågorna? Så här, är vi i ett starkt fas i samhällets utveckling nu eller en dekadent? För beroende på vilket så måste vi antingen kritisera samhället eller skydda det samhället. Mm. Tycker jag i alla fall. Mm. Lite... Mm. Jag, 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 jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det här. Som sagt, jag måste landa i begreppet mysmok. Men jag tänkte du prata om essensen i wokeismen som progressivt och, och min stora rädsla vad som verkligen inte känns mysigt är att det är så oerhört totalitärt och det, eh, det är det för mig varför det blir ett allvarligt problem. Och sen kan vi sitta och prata om om det är liksom i företag eller i kulturkrig eller liksom vad det är själva de här fråg symbolfrågorna på ytan. De skrämmer mig inte så mycket, men det liksom totalitära i i um, vad som heter, rörelsen eller den idévärlden. Mm. Den, den tycker jag är läskig och eh, motsatsen till eh, mysig. Mm. Mm. Jag, jag, jag tänker, om man, nu har jag inte pratat så mycket om, uh, om det, men det, det det handlar om är ju också att västerländska samhällen har förändrats demografiskt i väldigt stor utsträckning, så att det är också en proxy för uh, etniska konflikter, de här diskussionerna, och Uh, det går in i det, det är liksom ingen slump att de som är invandringskritiska också är kritiska till woke. Och de som är för, uh, som tycker att uh, islam är en, uh, det är precis som, det är liksom en, bara en religion som vilken som helst. Eller islamism, det kan vara tråkigt och sådär men man, på det stora hela så är det uh, europeisk kolonialism som är det stora problemet. Att de är woke och de är för öppna gränser. Så det är liksom en proxy för alla de här diskussionerna också. Det är ett annat sätt att prata om det på. Men det är också så det blir också när man pratar om olika åsikter, men det är också så här om du träffar någon som är arab och du är svensk. Ni, ni bor i samma land. Eh, liksom kanske har svenskt medborgarskap båda två. Eh, är ni samma eller är ni olika? Och på vilket sätt menar man då om man är samma? På vilket sätt delar man framtid? På vilket sätt delar man historia? Nu har vi haft det här med antisemitism till exempel. Delar vi alla som bor i Sverige den historiska arvsynden som förintelsen är? Många av oss som liksom är uppvuxna med om detta må vi berätta skulle säga ja. Vi delar det, även om inte såklart mina förfäder deltog inte i förintelsen eh, av judarna. Men vi är ändå en del på grund av vår kultur och civilisation så är vi en del av det på samma sätt som att eh, det transatlantiska slavhandeln är en del av i den, vår identitet och hur vi ser på vad man kan. Hur kan man behandla andra människor? Frågar du någon som är uppvuxen i Dubai ser de lite annorlunda på mm. eh, den typen av eh, saker. Mm. Så det, det här men då frågar människor med rötter i, i Mellanöstern så är det här mycket mer av en tvistefråga. Och håller på undervisa det här är liksom en återkommande talepunkt, håller du på att undervisar unga människor med rötter i Mellanöstern om förintelsen, säger de, varför ska ni hålla på och lägga på oss skuldkänsla för någonting ni gjorde? Det vill säga, vi och ni är inte samma, mm. men de säger det på svenska. Mm. Så det här där går ju också woking. Ni gjorde det, ni har en historisk skuld, ni är vita, ni liksom så här, och då även om Sverige inte hade ett kolonialvälde så är vi liksom ändå implicerade i vad mäktigare stat gjorde för att vi delar hudfärg eh, och vi delar civilisation och kultur. Eh, så just nu så på, har det kommit en bok precis som heter The Case for Colonialism av en brittisk eller en amerikansk akademiker som heter Bruce Gilley. Eh, otroligt liksom gedigen bok men han säger, apropå att bli cancelled, han säger saker som du inte kan säga. Det vill säga det, det var eh, det var bra att man byggde järnvägar, det var bra att man gjorde de här sakerna, mycket som man sagt mot kolonialismen stämmer inte. Blablabla. Bla, bla. eh. det, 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 all, alla de här diskussionerna är en, en proxy för har vi liksom kan vi, är vi samma eller är vi olika? Och om vi är olika, varför ska man överhuvudtaget liksom, varför ska någon som är vit eller någon som tillhör då den förtryckande eh, gruppen, varför ska man låtsas att man i så fall, om man det. När man släpper skuldkänslan då så hamnar man ju i det du var inne på liksom. okej, okay, ni kallar mig för tryckare, liksom. Ni har inte sett någonting än. Mm. Och det som är mysboken i det fallet är då att inom elitgruppen så är det etikett att inte påtala eller göra någonting åt de problemen. Och det är det som. Jag då menar gör det här till en dålig elitkultur, mm. för det kan inte skydda det samhället som man befinner sig i. Det finns en jättehemsk men också rolig på ett eh, svart sätt eh, dokumentär som heter Empire of Dust som handlar om en, en kinesiskt företag, för tio år en, en kinesiskt företag som ska bygga järnväg i Kongo. Och den här kinesiska entreprenören, då är det en kongolesisk man som har lärt sig flytande mandarin så han är liksom mellanhand eh, så man får följa honom och sen så får man följa den kinesiska företagen som ska leda det här. Och då finns det, han håller monolog, han skäller ut kongoleserna bara ni lärde, ni fick ju järnväg, ni fick ju fungerande elledningar, ni har ju förstört allting. Ni förstår inte ert eget land. Han bara, han säger alla såna här saker och den här liksom, kongolesen han är liksom bara, han blir helt, han är ju van vid liksom att det kommer belgare och vita europeer och då skulle jag aldrig säga en sån sak för att man är fast i men den här, han har noll av det här liksom woka känsligheterna. Och han har ju såklart till väldigt stor del har han ju helt rätt också. Att det är mycket av problemen som eh, Kongo har idag har att göra med att man inte liksom. Du fortsatte inte med utvecklingen. Ja, det här är väl verkligen ett sidospår. vi tackar för det. Vi har fått en till <laughs> fråga här och eh, den lyder så här. Vilka är de långsiktiga konsekvenserna för ett samhälle och dess ekonomiska system när företag prioriterar woke ideologier över traditionella affärsprinciper? Jag vill protestera mot frågan för att den blir så himla... <laughs> Återigen, jag tänker att vi har varit... Um... Eller jo, det, det kan vara en bra fråga också, men det blir lite den här allt som är woke problematiskt, men det här har vi ju sett, det kan ju finnas andra värderingar som företag kan prioritera som, som också blir problematiska. Jag skulle vilja plocka ut kanske woke och fokusera på det här. Ja, men när man till exempel tar bort aspekter av den fria marknaden och man försöker ha någon sorts tilltro till... Ja, men tänk som Hayek pratar om, så här, vi kan inte liksom överblicka eh, konsekvenserna av alla de här liksom komplexa eh, systemen och variablerna och så. Och att, att tro att vi kan det kommer leda till en mängd problem. Så jag skulle hellre vilja ta det på den nivån. Um, men det är kanske är någon annan som kan svara mer på den mm. frågan. Nej, men alltså vi kan ju inte det. Vi kan ju inte överblicka de långsiktiga konsekvenserna. Om vi kunde det skulle vi ju se in i framtiden, mm. och se vad som blir. Så att det kan vi ju verkligen inte. Så att jag tror att vad vi lär oss, försöker lära oss, i högre utsträckning idag, det är att föra dialog. Jag menar, det är ju ändå vad är det, 17 som är liberala demokratier, och det är ju vår grundmodell, och som vi naturligtvis tycker är bra, kanske bättre då än många andra totalitära system. Det mm. beror på nedåtgående hur många som tycker det. Ja, det är det. Är det. Och det är väl det vi kanske ”rise to the occasion” försöker ändå förhindra. Mm. Därför att det är ju bara, precis som Hanna Arendt också sa, att det handlar ju om, om att vi inte kanske då låter på tillräckligt sätt, att vi faktiskt inte försöker påverka och pratar ur skägget och berätta vad vi faktiskt tycker om saker och ting. Så att det handlar ju hela tiden om påverkan. Och där vi till påverkan på ett visst sätt så, så kommer vi naturligtvis att gå i den riktningen. Så att vi måste ju liksom ändå ta tag i saker och ting, även om vi tycker annorlunda. Och det svåraste vi har är att hantera olikhet. Överhuvudtaget, man ser det, det, det... När man tittar i en vanlig ledningsgrupp i ett företag så är det ju... Alltså det, Hälften av de egenskaper som de skulle behöva har de inte överhuvudtaget, därför att de pratar på en nivå som är totalt abstrakt och kanske väldigt Alltså utan att blanda in så mycket av sig själva och då blir det ju problematiskt. Därför att de, så fort det uppstår den minsta oenighet så blir det konflikt istället och så går man liksom och är sura på varandra i flera veckor. Är det för att man inte super tillsammans lika mycket? Men det är också oetiskt. Jag, jag tror väldigt mycket. Ja. Jag, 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 jag dricker inte ja. samma deo dricker jag inte. Nu, nu låter det som att som man lägger ihop det, att jag är med anonym alkoholist. Men, men det är jag inte. Jag hade nämligen en intervention av en kompis mm. Och inte, sa, röjer, du, måste, och inte du måste börja dricka igen. Ja. Du måste börja dricka igen. Man kan inte lita på människor som inte dricker. Nej. E och jag har haft det flera gånger. Liksom. Jag trodde att det var tvärtom. Varför, varför var det någon som sa något om att jag drack inte för mycket innan liksom. Men nu har det varit vissa problem för människor. De liksom, att, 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 ja. kan inte lita på dig. Och jag tänker på alla med de får inte ett LO och så. De får inte dricka längre när de håller på Man liksom. måste börja supa mer ihop. För det är då liksom, det är, Man har den här karaokekulturen. Man både super och sjunger mm. framför varandra. Ja, Socialiserar. Ja, då, mm. liksom, då har man gjort de liksom pinsammaste sakerna man kan göra mm. tillsammans. Mm. Då kommer man bakom. Mm. Jag, jag dricker inte heller och jag har lätt samma problem så jag försöker starta en stödgrupp för folk som försöker lära sig att dricka igen. Anonyma nykterister. program. börja med Smirnoff. Jag dricker, mig kan ni lita på. <laughs> uh, <laughs> men, men jag tänker att så här, en effekt då, jag vet, det är svårt att säga vad som är hönan ägget här, men en effekt då du får en, vad liksom, ska man säga, okej, okay, alkohol är en tydlig indikation, men det finns andra, låt oss säga spontana sätt att umgås på i en arbetsmiljö. Mm -hmm. uh, nu, kommer, nu kommer den här uh, marxistiska allergenen fram igen, men liksom ett problem är att om folk inte är spontana på den här arbetsplatsen, då hookar man ju inte mellan klassgränserna. Liksom, utan Nej. Du kommer bara att uh, bilda par inom din egen grupp, din egen kader. Mm. Så du får liksom den skickningen um, blir permanent på ett annat sätt. Mm. Um, men det kan ju också i sin tur vara en indikation på att det redan är så, det vill säga att um, de här grupperna egentligen har mindre gemensamt och därför blir också den här typen av explicita värdegrund ännu viktigare. Därför att, du har egentligen mindre som binder människor samman. Om människor har gemenskaper, då behöver man inte prata om dem. Alltså de, de är uppenbara. Jag skulle nästan säga att, att sitta och prata om ens övertygelser är alltså, som bäst skenheligt, men det är ineffektivt om inte annat. Mm. Eh, och antagligen är det någon som tjänar på det, eller har som jobb att prata om de sakerna. Mm. Så liksom den långsiktiga konsekvensen av att du får eh, en, en sån här tendens inom eh, näringsliv eller samhällsmedelhet. Det, det skulle jag säga att du så är det någonting som, kopplat tillbaka till det Åsa sa, den här liberaldemokratin, är det någonting som liberaler tror på så är det den offentliga debatten. Det är liksom det närmaste Gud typ kommer. Det finns någon sorts av gemenskap mm. där, där man kan ha någon typ av antagoni, för att koppla tillbaka till Vad namn på det här. Um, men jag ser snarare olika kulter. Mm. Alltså det här är ju mer som en typ liten liksom, uh, sekt. Ja och tiden vi lever i blir mer av en medeltid. Mm. Um, eller liksom slut på den typen av liksom, kosmopolitiska idéer. Att du kan dela olika mm. saker. Medeltiden var ju otroligt ja. kosmopolitisk. Det, du, är, du är fel medeltid. <laughs> du, din medeltid börjar liksom innan... Uh, när ja, det, är ju lite liksom the dark. Att alltså. och goterna har gjort sitt liksom. Att man får ah, okay. typ hänga mer i, i kloster. Uh, och jag säger inte att det här behöver vara en dålig sak. Det kanske är så man bygger om det här på nytt. Um, men, men det är väl den radikalaste liksom breaket vi kan se att du har inte eh, ett allomfattande offentlig debatt utan du får olika enklaver av värdegemenskaper. Jag tänker ett annat problem är helt annorlunda och det är om, om sättet som man, eh, om man är smart kriminell, eh, organiserad kriminell, så eh, får du andra människor att göra det smutsiga så att du när liksom, när du ska, det här är liksom alla amerikanska Eh, krimserier och sånt det handlar ju om det här, man ska försöka komma åt liksom, bossen. Det. Men det är, är omöjligt för att det är så många nivåer. Liksom. och Det är såhär maffian är organiserad, det är såhär liksom, är organiserad. Eh, så du kommer inte åt, och det, det är så det är i Sverige idag också, att du kommer, liksom, de som utför morden det är väldigt unga eh, pojkar. Eh, men det är inte de som eh, liksom, tjänar på det. Så här blir det med ESG. Det är exakt, eh, exakt jämförbart. För det man gjorde, ta ta kolverksamheten, kol, kolgruvorna och sådär i, i Tyskland som Vattenfall ägde. Hur gör man då för att få ett hållbarhetsstämpel? Ingen kommer stänga de där kol. Kolet kommer fortsätta utvinnas för att Tyskland behöver sitt kol. Vattenfall, de avyttrar den delen av verksamheten så har de kan de två liksom säga, ja vi, nu, vi är hållbara nu. Men verksamheten är kvar, det är ingen skillnad för jordklotet. Däremot så har du tagit bort ansvar för det. Så här kan du göra, liksom, du kan hela tiden kan hålla på att liksom, skilja av så att du får delar av verksamheten. Det blir som en så här, när man höll på i, inför eh, finanskrisen med att du blandade in dåliga lån med bra lån. Mm. Här gör det liksom ungefär tvärtom att du, du behåller kanske inom ett moderbolag så har du delar som där du kan visa upp och titta vad fina och goda vi är och sen så har du andra delar som du kanske har via olika lösningar så att du, som du kan separera dig från. Du har plausible deniability till den, den delen men du kan ta del av lönsamheten ändå. Eh, så kan du sjunga med englarna och så kan du fortsätta tjäna pengar. Eh, och då har vi då har, Det enda du har gjort där det, det är det som eh, man från vänster då, eller från miljörörelsen säger, man greenwashat. Mm. Väldigt mycket av det här är ju liksom att man håller på med det. Det är en rimlig kritik. du mm. Kommer inte... Eh, liksom, du måste vara ärlig med att vi kommer att bränna kol i Europa. Mm. Eh, och eh, om vi inte vill göra det så kommer det vara en sån stor kostnad att vi kanske ska ha en sjuårig skolgång istället. Mm. Alltså det, det, du, du kommer ha den typen av avvägningar och då måste man vara ärlig med att okej, okay, vi ersätter all allt fossil all fossil energi med fossilfritt. Eh, det kommer att kosta så mycket att det kommer att tränga ut allt annat. Mm. För att knyta an lite till du nämnde sekter tror jag jag pratar strategi och det här och det här med liksom, vad är bästa strategi? När Är det, det här man pratar ju om om aktiv eller passiva så att man kan ju gå in med ägarskapet och då kan man påverka eh, det här. Men om man istället utestänger allting, då kan man ju inte påverka och det är samma sak inom politisk psykologi, men till exempel titta på okej, okay, men om man har någon som går med i en sekt eller en extremistisk rörelse och så, hur hjälper jag eller liksom hur förändrar jag den här personen på bästa sätt? Mm. Och det är ju inte genom att ta avstånd och tala om för den, men du är ju helt mm. jävla dum i huvudet liksom, utan det är ju att bygga relation så att man liksom långsiktigt kan eh, få tillit och få ett bra samtal och sen förändra. Mm. Eh, så det tänker jag väl också problem med liksom bok och så att det, det fallerar på strategisk nivå, men det är inte sagt att alltid liksom aktivt liksom ägandeskap är bästa vägen till förändring, men jag tänker att det är. Återigen det här. Jag gillar komplexiteten att man förenklar frågorna så mycket och missar det här strategiska liksom. men vad, Hur når vi bäst de här långsiktiga målen? För man har redan valt. Det är så här och skriver runt under på det här, då kan du lämna precis som du sa tidigare och det tänker jag också är problemet med att det blir så totalitärt att man inte släpper in de här Olika perspektiv. Mm. Mm. Men, men det är också vad som är gott och hållbart. Alltså, det är ju liksom fullkomligt godtyckligt. Ta eh, mm. Europas just nu eh, typ största företag, tror jag. Eller i alla fall Nordens största, Novo Nord Nordisk, som gör eh, de här Vegovia och Ozempic som nya diabetesmedicinerna, som har visat sig vara väldigt effektiva mot fetma, så de är liksom, eh, konstant slutsålt. Mm. Mm. Jag tror 25 procent av danska börsen utgörs av Novo Nordisk, Så alltså det är så helt absurt, liksom hur stort det har blivit på så kort tid. Mm. Mm. Är det moraliskt? Är det, är det moralisk medicin? Är det liksom en etiskt godtagbar mm. sak att du behandlar fetma och det är bara människor som har pengar som kan köpa den? Apropå just moral så vi har en fråga här som går i linje med det. Den lyder så här, hur kan Ledare balanserar kommersiella intressen med moraliskt ledarskap, särskilt under sociala, ekonomiska och politiska utmaningar. Jag tänker omedelbart på att ledare måste förstå att de är en person i en grupp. Ledare är ju inte någonting ensamt, solitärt på toppen av en pyramid, utan vi sitter ju en ledare sitter ju i samma maktrelationer som alla andra gör i en organisation, eh, där folk de spelas på samma sätt som de spelar andra varje dag, som en metafor alltså. Så att jag tror att, att Att förstå, som jag sa, så är det många av egenskaperna som grupper faktiskt saknar, som de inte alls riktigt har tillgång till för att komma framåt i en organisation idag. Att använda sin grupp så mycket som möjligt genom att bygga community säger vi mycket idag. Att se till att få till en community feel där folk mer eller mindre, i ökad utsträckning förstås, vågar uttrycka mer av olikhet och mer av tvivel och tveksamheter. Det tror jag är extremt centralt. Framför allt nu när folk jobbar hemifrån lika mycket som de kanske är inne på en arbetsplats så blir det ännu viktigare att se till att få till den här communityn. Och då är det, som Iva var inne på, att supa tillsammans. Nu är det inte nödvändigtvis så, men att se till att man kan det alltid också. Man kan göra <laughs> det några... men Att se till att bygga social liksom, communities hela tiden, att ge folk möjlighet att träffas, att det finns forum för att mm. prata om viktiga frågor. Eftersom man för vad vi gör i de här forumen, det är ju att vi tränar varandras omdöme hela tiden, och påverkar varandra till att kanske tänka på ett lite nytt eller annorlunda sätt. Så att det blir någon om omdömesträning, helt enkelt. Och det är inget man kan sitta och tänka ut själv på sin kammare, utan det måste jag ha hjälp med hela tiden. Jag tänker def att ja, ja, definiera moral också. För mig är moralisk äh, autentitet att det man säger över en ens handlingar och så, så för mig kan det vara moraliskt att säga ja, men nu måste vi prioritera de här kommersiella intressena, och då gör vi så här. Mm. Och sen kanske vid ett annat tillfälle har vi mer möjlighet att prioritera de här liksom environment eller någonting annat. Mm. För mig är det en form av moral, så det beror ju också helt på hur man definierar det. Talar öppet, precis, och säg, säg som det är. Mm. Liksom lägg korten på bordet och inte spela med dem liksom för tätt in på sig, eftersom och där, där är väl ofta en ledare alltså den som kanske alltså symboliskt, ibland behöver gå före och öppna sig och lägga liksom nacken på bordet och säga att så här ser jag på saken. Hjälp till! Hur ser ni på saken? Jag tror på att det är väldigt svensk. Jag har varit, jag har varit chef i, i sammanlagt var det väl en och en halv månad. Så jag har väldigt lång erfarenhet av att vara chef. Och det var bara på distans också. Men jag hörde en känd eh, investerare som heter Bill Gurley Han hade det som princip i liksom eh, att när de gick in i bolag för att få till en bra företagskultur så skulle de ha alla skulle ha lika mycket ägande. Det här ju, går ju inte i vissa företag, men just den här tanken att du sitter att du får till en eh, sån eh, kultur att alla känner att de har en stake. Alla känner att de har eh, att de kan bli hörda och inte bara det att de har en stake utan att också att alla har en stake att lyssna på alla. Um, för för det, det är också en sån där sak att du det, att det inte ska bli som ett, det ska inte bli ett nollsummespel uh, och det, det är inte en tävling utan att du istället blir... Um, du ska inte tappa ansiktet om du säger ja. jag aldrig, det har jag aldrig tänkt på men det kanske kan du utveckla? Jag har aldrig tänkt på det. Mm. Och där jag, jag kommer ju liksom från en värld där du hela tiden är i debatt med människor uh, och du försvarar saker. Och då blir det extra viktigt att man inser att man är ju, det är ju bara en liten del. Mm. För att du ska kunna komma till den punkt att du överhuvudtaget ska kunna försvara en ståndpunkt mm. så måste du ju ha sådana människor runt mm. omkring dig eh, som hjälper dig. För mm. att du är aldrig smartare än de människorna som du omges av. Mm. Eh, det är liksom, om någon någonsin har försökt att springa ifrån en folkmassa, det går inte för det finns alltid folk som är snabbare. Och det är, Om du inte har människor runt omkring dig som gör dig smartare så är du alldeles smartare än din, din, din dummaste tanke, mm. för att den kommer förr eller senare liksom komma upp. Mm. Om inte någon har, du inte har pratat igenom det med din eh, ledningsgrupp, mm. eh, om du är ett företag, det kan vara en redaktion, i, i mitt fall har det varit eh, och då, om, du, om du har en, en, en situation där du är rädd för dem, eh, så du är rädd för att säga, då, mm. ja, men då blir du Antingen så säger du dåliga saker eller så, och så vågar du inte ta ut och du blir dummare. Eh, så att hur får man till en runda bord, så här, runda bords samtal med människor? Det är att bygga tillit. Jag tänker att det som gör företagande till um, en plats där man kan börja liksom testa med, det. Är... Hur många företag har du, har du startat och drivit? Jag har startat två av dig. Jag har en väldigt nöjd anställd. Um. Är det du? Ja. jag är också entreprenör. Jag är. Också en anställd. Um, men det som gör företaget till en bra arena för, är det, för att det är för liksom, att um, det som funkar, det kommer att överleva. Mm. Um, och um, jag tror att en, alltså, en aspekt som vi har på något sätt kringgått här, det är liksom att de platserna där man har haft den här typen av samtal, som akademin, eller politiken för den delen, det är de som blivit mer liksom moralstyrda. De är inte utforskande på samma sätt, skulle jag säga som akademiker. Och mycket av min kritik som jag skrivit och pratat om har handlat om det. Det som gör företag intressanta är att det kan bli den domänen där vi ser vad som faktiskt funkar och över tid så kommer akademin och politiken behöva reagera tillbaks. Därför att allt eftersom det intellektuella produktionen sker på andra platser, jag menar vi sitter här i den här, källaren eh, som vi har fixat eh, och de samtalar källaren på Öst Östermalm. <laughs> en går Vi är... du ner i källaren här, vi ner har det tufft här på Östermalm. Jag okay. har inte druckit ett latte på en timme. <laughs> <laughs> Heimedal i Uppsala. <laughs> eh, men, men eh... Nu ska vi se om man kan göra det ännu radikalare. Jag tänker tillbaks på Aristoteles form av governance, det vill säga att det finns både demokrati, aristokrati och monarki eller någon form av tyranni. Mm. Att säga det är en demokrati är givetvis liksom så okej, okay, du vill avskaffa demokratin. Men poängen är att mm. om du tittar på olika företag så här, hur kan man organisera de här? Vi har monarkiska företag, vi kan ha de som är mer aristokratiska, en liten gruppstyrd eller demokratiska. Man delar ut liksom alla A-aktierna på de anställda. Mm. Um, då kan du se vilka som överlever över tid. Och sen kan vi ställa till, frågor tillbaka. Så här. Okej, vad säger det här om vårt samhälle? Mm. Vi säger att vi lever i en demokrati. Vad är det som utmärker den demokratin? För om vi går tillbaks till USA nu som kommer att ha val snart. Alltså både demokraterna och republikanerna anklagar de andra för att vara antidemokrater. Och är det någonting vi vet ifrån politiska motståndare att de anklagar varandra för det de själva håller på med. Så att alltså vi kan, vi kan mycket väl kalla det vi lever i för en demokrati, men någonstans måste man kunna gå tillbaka och titta analytiskt, var utmärker det här? Mm. Um, och företagandet ger möjligheten att experimentera ja, med deltagande. Mm. Uh, det här är inte att säga okej. jag håller med dig om att ledaren behöver andra personer. Mm. Men kollar man på startups till exempel, så jag har svårt att se startupbolag som har mer än en eller tre personer som mm. exekutivt utför saker. Men då är de precis som du säger medvetna om att det gäller fish in or fuck off. Liksom. E exakt, precis. Då är det my way or the highway. Jag in vad man vet det, när man är medveten om det, vad, man, mm. vad det är man går in i, vad man ger sig in i. Och fördelen är, förlåt Emma, men fördelen är att du som anställd då kan flytta. Om du ja. inte gillar det ja. här, då kan du gå till ett annat bolag. Vilket är mycket svårare i en stat, mm. att liksom ägna sig åt. Jag vill bara slänga in lite evolutionspsykologi. <laughs> Nej, men det, det finns en teori om att våra hjärnor har utformats. De flesta är ju väldigt bekanta med att vi har olika så här, kognitiva bias och vi har men att våra hjärnor har utvecklats för att se liksom fel i ditt resonemang och ditt och så, men jag har en så här mental blind fläck, bias blind spot, att jag har väldigt svårt att se det här i mig själv. Mm. Och det är ju väldigt, det sparar energi och vi vill alltid spara energi för liksom målet är att överleva. Och då behöver vi ju varandra, för det här är inte ett misstag, men om vi då sitter här i ett bord och ni ser alla mina bias och jag ser er, då kommer vi utvecklas. Mm. Uh, och jag tänker att det bara knyter an till precis det som vi pratar om. Och precis. när vi stänger av den funktionen, då går vi också emot den här liksom, funktionella, evolutionära mekanismen, och då blir det väldigt dåligt. Precis, det är därför vi har vårt wok mys Just det. Och, apropå, Jag är -mys. Och det gillar när du säger det här boomer ja. Det är nämligen... Det är så Tiden håller på att ta slut, så jag tackar så mycket för att ni har svarat på frågor. Och med det... Dags att gå vidare. Har ja, vi kommit till en utcheckning där frågan lyder. Vad har du lärt dig idag? Jag gick på bilden. Ja. <laughs> ja, vi kan börja med dig, Åsa. Okay. <laughs> um, nej, men alltså mycket stärkts i det här med att jag tror jättemycket på dialog. Och på att också ruska, så att det behövs olikhet. Och att vi behöver liksom på något sätt hitta sätt att arbeta med olikhet. Mycket, mycket mer än vad vi gör. Därför att också att avdramatisera oro och ängslan mycket mer, att förstå att det är normalt. Jag tror att det vore något fundamentalt fel på oss om vi inte kände oro och ångest idag, alltså den här existentiella grundkänslans ovisshet, med tanke på det vi finns i världen, med, med allt som pågår. Så jag tror att det är något seriöst fel på dem som inte är oroliga idag. Vi behöver förstå hur oroliga vi faktiskt är mm. i det som pågår och kanske och därför försöka ställa upp och jobba så mycket vi kan, och uttrycka saker och ting för att påverka. riktning som vi då tycker det kanske är kanske marginellt bättre. Men det vet vi inte, för det är ju det som är det komplexa. Man kan inte veta det, om det blir bra eller dåligt på sikt. Om vi agerar liksom in i det okända. Det får vi alltid acceptera. Det är en risk att leva. Mm. Tack så Vidare till Johan. Jag tror inte jag har förstått liksom betydelsen av um, hur grupperna kompletterar varandra på samma sätt som jag gör efter det här samtalet, det vill säga att um, om man ska kunna ta de här frågorna så behöver du någonstans ha andra som du kan bolla emot. Jag tycker ni på, på varra sätt har liksom lyft upp det på, på, på ett sätt som har gjort att jag funderat igenom vilka är de personerna i min tillvaro? För jag kan också se nu så här i efterhand att de människorna finns nog och jag, att se dem aktivare som så här, delar i att jag själv faktiskt kan tänka och rätta mina egna då, tankar. Um, gör det enklare över tid att faktiskt bidra konstruktivt till det där. Jag tycker, att, i vad du sa det bra också, där, i pushback i någon av frågorna, att, så här, att det finns någon typ av offerskap där liksom, om, du, om du redan cancel så kan du göra liksom, vad fan du vill. Liksom. Men ansatsen på något sätt måste vara att du måste du vill bygga någonting som är bättre och det är därifrån som jag tänker mig att mycket av kritiken mm. kommer från början. Um, att bara befinna sig i det utanförskapet är också att låta sig identifieras av det man bekämpar. Och det, jag tycker också är indikativt att vi har liksom så här tra travat efter vad är Travat? Trevat? Mm. Trevat efter vad, vad som menas med woke. Jag använder inte de begreppen när jag skriver mm. fram liksom alternativ som, som företagare eller akademiker kan, kan jobba med. Um, men det är på något sätt, det säger någonting om den tidpunkten vi är i, att vi inte riktigt kan förklara vad alternativet är riktigt än. Men att, att jobba med andra personer i det, snarare att någon själv skulle vara enkom smarta i sammanhanget, tror jag är nog det jag tar med mig. Mm. Tack Johan. Vi går vidare till Ivar. Ja, men, eh, hur bra det blir när fyra vita människor med samma perspektiv verkligen sätter sig ner och håller med varandra ordentligt. Så att man verkligen rör sig framåt. Liksom. Sen ett, eh, köttlådor, de är inte woke, de är bra. Inte bara iranier. Äh, är är och eh, alla eh, att jag och Johan, trots att vi är en bolag är sådana experter på entreprenörskap. Och jag även på ledarskap eftersom jag varit chef i en och en halv månad. Så det är mycket som jag tar med mig. Att Johan kan läsa till man för en ja, just det, Precis, det här klass, det här marxistiska perspektivet, att man tror att man är arbetarklass när man sitter på Östermalm. Ja, men så det, det tar jag med mig. tack Jag tar med mig mycket av det, det som du sa. Jag satt också och tänkte på det här. Det här var intressant också att, att ta med någon som kanske hade något väldigt annat perspektiv. Men sen tyckte jag att jag fick lära mig massor om de här gamla grekerna och perserna och, och grejer som jag inte hade koll på och sen bara, men det är, ju inget, det är inget nytt för mig, men bara att jag tycker det är väldigt kul att få diskutera sådana här frågor i en miljö där det känns... Um, Vitt. Ja. <laughs> det var exakt ja, ja, förlåt, jag förlåter. Ja. Eh, nej, men som, som det känns som att man, man delar en grundläggande värdering om att, um, ja, men att låta liksom, samtalet um, få ta en plats utan att stänga ner varandra. Offentligt. Ja. Mm. Mm. Tack, tack för era ursäkter. Det är så att vi har några minuter kvar, så att det finns möjlighet här att, att fylla i och komplettera, om man vill ge svar på någons utcheckning eller så. så. Varsågoda. Jag tycker vi har pratat mycket om, eller från allra första början, ensamhet respektive community. Ensamhet och tillsammans, här precis som Johan var inne på hur viktiga grupperna är för oss och de, de vi umgås med. Alltså alla har kanske inte förmånen att umgås med iranier. Jag menar, det är ju självklart att, att alla som vi kan resa mycket. Du sa England, hon har en hel del överallt. <laughs> Vart man än kommer är den iranier. Ska vi ta det riktiga samtalet snart? We have to talk about that. But... Ja, precis, the Iranian question. Ja, det är en egen podd. Laga persisk mat och allting. Ja, ja. Nej, men precis. Filafris. Jag vill inte ha något filafris. Ja, förlåt. <laughs> ja, ah, ah, ja. Så det är viktigt förstås. Att ta in olika. Ja, själv, om vi ska fylla ut, jag körde ihjäl ett rådjur på vägen hit. Men det var inte faktiskt inte dött. Utan... Vad sa du? Du backade över igen. Äh, Nej, utan det var faktiskt så just det var som en sån där typ family guy eller någonting. Vi, vi körde, var min fru som körde så körde vi över. Barnen märkte det inte ens för vi har så stor bil. Det är så, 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 apropå, det känns inte etiskt på något sätt. Att det, det var verkligen ingen grej för oss att ha ihjäl dig. Eh, kunde vi sagt i rådjuret. Men sen så ska man gå ut och så, och så var det någon annan som hade stannat så jag gick ut och skulle gå ut med liksom varningstriangel och så Men då hann det komma en bil. Uh, och han såg mig, men då stod jag ju blockerad. Han såg inte rådjuret, så körde han verkligen där Så han avrättade rådjuret precis framför mig. Uh, och då tänkte jag att det här är liksom... Uh, det är så... Man ska ta tillvara på... Det här får man tänka på. Jag såg en gång, jag tror det var ett brittiskt program, något så här matlagningsprogram. Och så tar de tillvara på roadkills. De tillagade korvar där du skulle komma. Ja, det är exakt, det det jag skulle säga. Alltså. Jag sa till barnen att det blir biff ikväll. Barn. Men de, satt, de, de märkte inte ens, liksom. så de, det var liksom varken, varken kul, det var inte läskigt, det var ingenting. Liksom. Uh, ja. Men Jag ville bara ha lite medskick där. att uh, uh, Ute på landet så kan man, uh, man behöver inte ens skaffa jaktlicens, man kan bara liksom, gå ut och köra lite bil. Så svänga efter istället bara. Sådär. Den moraliska frågan här, liksom, är det etiskt eller oetiskt att äta det här? Ja, exakt, är det oetiskt? Nej, men är det etiskt att, att, att inte äta det? Mm. Alltså att det inte ta tillvara på djuret? Alltså, vi hade ju inte med mina verktyg. Jag är inte jägare, men min svär, svärmor är alltså, hon skulle ha ringt henne, så skulle hon kunna komma och slakta det här. Och då hade det varit det moraliska. Mm. Det känns mm. verkligen inte moraliskt. Mm. När man kom när jag kom med min pannlampa, och det här liksom, rådjuret tittade mig i ögonen när jag pratade med snäll röst. Eh, sådär. Och sen så en tre sekunder senare kommer en bit. Av, och så bara liksom... Och sen så sådär, släpper man och, var det slut med det? Då åker vi vidare då. Men vi har ju pratat Aristoteles och tänker det här med Telos och så. Du, om vi knutar an till de här stora frågorna. Det kanske var det som var det här rådjurets liksom... Ja. Och, jag har en woke-relaterad fråga eh, nu när det ändå är sex minuter kvar. Har ni några boktips, dokumentärtips, poddtips för folk som vill lära sig mer och docka an det samtalet? Ja, om man vill ha de här historiska eh, elitteorierna men inte behöver köpa in i något marxistpaket så kan jag rekommendera eh, Peter Turchin. Eh, han är en biolog från början som sedan applicerat samma antaganden om hur en population då eh, växer på mänskliga samhällen och det intressanta med hans idéer är att han visar liksom att när då en elitpopulation, definitionen då att du någonstans styr samhället eller också lever av att kunna få ut resurser från övergripande samhället. När den blir för stor, då skapas det utrymme eller behov av intra -elit konkurrens. Jag tror att det är en sån cykel vi i grunden befinner oss i, att det är en elit som har svårt att reproducera sig själv som klass, sa jag igen. och måste då hitta en attackvektor. Uh, man kan kalla det för woke, kan, uh, men, men på något sätt så behöver du liksom göra det av med en överflödsgrupp. Och det intressanta med det här är, för det kopplar i viss mån till liksom rädslan för någon så här populistisk liksom reaktion uh, i västerländska samhällen. Därför att ingen bondeuppror i historien har liksom lyckats utan stöd från eliter. Och det är en elit som då har mer att vinna på att stödja den här uh, upprorsgruppen än att stanna kvar inom liten. Mm. Så jag tror liksom det är den typen av teori som, om man vill ha en intro um, som inte är för ideologiskt tung, skulle jag nog rekommendera Peter Turchin och flera av hans böcker. Spännande. Mm. Jag håller med dig där och då tänker jag göra något totalt motsatt. Jag vill rekommendera en dikt som heter The Piece of Wild Things. Nu kommer jag inte ihåg vad han som har skrivit den heter. Det finns, han har skrivit ner en bok som heter det, men det är speciellt den dikten. Och det, den är bra att läsa när man håller på och läser och pratar om det här för att få en liten paus. Och... Wendell Berry. Exakt. För att jag tror att det, det finns en risk med att man... Kan inte du läsa om? Jag kan den inte utan jag <laughs> du vill leta den Jag kan läsa upp Kan inte du läsa den, vid? Du är bara bra på att ladda. Okej. Okay. <laughs> okay. Det låter jättespännande. So, the här är en dikt of Wendell Berry som heter The Peace of Wild Things. When despair for the world grows in me, and I awake in the night at the least sound, in fear of what my life and my children's lives may be, I go and lie down where the wood drake Rests in his beauty on the water, and the great heron feeds. I come into peace of wild things, who do not tax their lives with forethought of grief. I come into the presence of still water, and I feel above me the day blind stars waiting with their light. For a time, I rest in the grace of the world, and I am free. Underbar. Tack! Inte mm. Avslut. Mm. <laughs> Vi du fick, det är fantastiskt, nu fick ju Navid Modiri avsluta ja. podden ändå. Alltså, han fick ju ändå strålkastarljuset fast han varit i bakgrunden. Det är otroligt! <laughs> tack till alla er som har både varit med i samtalet och er som har lyssnat. Vi har några nästa steg att gå igenom. Och sen så är det dags för nästa talkshow. Kneg och deg är tillbaka den 22 januari, nästa måndag alltså klockan 13 till 15. Och eh, du kan följa Antagonia live på YouTube och Spotify. Och vill du komma i kontakt med oss och för idéer och samarbeten och kopplingar så hör av dig till infokopla.se. Stort tack! Vi ses igen nästa måndag. Hej!